kom ett intro först. Vad jag tänkte. Ska vi ha tavlan där? Nej, vi pratade om att det skulle bilda ett All-Star-lag under kvällen, men vi skete det. Det är så mycket. Gjorde vi inte något sånt förra året? Ja, verkligen. Ja, inte live-grejer va? Vi körde den under säsongen tror jag. Men nej, var här jag fick ta ut de bästa spelarna. Ja, men det var när du var här i programmet va? Mm. Ja. Men det var jag. Tog du det? Vem tog det? Ja, bra. Mm. Vem tog det? Bedoya. Bedoya. Jag hade ju problem förra året med att det laggade. Att inte ljudet stötsade ju. Så vi satt och pratade, men det linjerade inte liksom. Men det verkar funka i år. Mm. Ja, det är inte bra med tanke på mycket pengar på det. Nej, det är inte. Det är ju något väldigt live. Liksom. Välkomna till Sportklubbens uppesittarkväll. Det är för andra året vi gör det här. Så det är väl på väg att bli en liten tradition. Jag hoppas att ni är med er många. Ni har alla möjligheter att integrera med oss via Facebook och Twitter. Och då använder ni hashtaggen Sportklubben. Vi kommer ha en liten tävling här under kvällen. Vi har försäsongskorten som släpptes idag som gäller på alla försäsongsmatcher plus Svenska cupen-matcherna mot Värnamo och Falkenberg. Så att det är typ 7 matcher till priset för 200 spänn. Men det går ut på att du tar en bild på dig själv när du tittar på sportklubben ikväll och så hashtaggar du där sportklubben. Så bästa bilderna belönas med sånt här försäsongskort. Då vill jag välkomna mina första gäster hit, eller mina, våra gäster, Axel Kjell och Magnus Kihlberg. Välkomna hit. Tack. Hur mår ni? Det är bra. Ja. Jättebra. Snart jul och stämningen på topp, så det är kanon. Ja. Kihlberg? Ja, det är bara bra med. Jag har varit imponerad av priset. Det är riktigt bra pris tycker jag. Ja, eller hur? Det måste vara många som är intresserade av det. Ja, men precis. Det är faktiskt en ny grej. Det är ju kul om det blir lite folk på försäsongsmatcherna, även om det kommer bli kallt. Så. Och det är ju, i år är det ju betydligt fler matcher. Hemma. Förra året tror jag inte att spela någon i princip. Det är ju ett bra steg att ta. Spela hemma så mycket som möjligt så folk får se laget. Exakt. Jag får börja med att gratulera till nya jobben, båda två. Tack. Är ni glada? Jo, absolut. För mig personligen jättekul. Mm. Nya utmaningar, en rolig klubb att komma till. Känns lite som att komma hem så det drar igång på riktigt i början på januari och ser fram emot jättemycket. Mm. Kihlberg, du tar över efter Axel. Som det blir tufft det. Blivit en hyllad tränare. Ja, verkligen. Här får man ju verkligen leva upp efter vad han har gjort. Han har ju gjort ett jättebra jobb. Killen är jättenöjd och det har varit beröm hela vägen. Så vi får se vad jag kan klara av. Det kommer bli en riktigt stor utmaning i alla fall. Och jag tror ju att jag kan fotboll. Nu gäller det bara att jag kan lära ut det till killen också. Att de förstår vad jag menar. Men jag tror vi kommer lära oss rätt så mycket under den här vårsäsongen. Hur mycket har du hunnit se utav forward under säsongen nu? Har du bra koll på truppen och sådär eller? Jag har bra koll på truppen men jag har sett otroligt lite matcher. Men tack vare att jag har så bra koll på killarna så tror jag att det ska inte vara några problem. Sen är det ju möjlighet för alla killar att börja om från noll här. Mm. Att nu har de verkligen chansen, de som inte har fått spela så mycket och killar som har varit skadade och så. Nu har de chansen att, jäklar, nu är du ny tränare, nu får jag visa att jag ska vara med och spela. Ja, just det. Men du har till och med spelat med några av dem som du har i laget va? Ja, det är ett antal. Några gamla favoriter. Bland annat Terry Johansson som ja, man bara måste tycka om en. Underbar kille att ha i laget. Ja. Du Axel, om du skulle tipsa Kihlberg om saker. Vad svårt. Svårt. Allt är klart. Nej, absolut inte. Kihlberg kommer göra jättebra. Som han sa att han tror att han vet fotboll. Men jag vet att Kihlberg kan fotboll bra. Utmaningen blir väl, som man säger, att föra ut det till grabbarna. Men man ska heller inte överskatta tränarens roll i ett lag. Alltså, vi hade ett jättebra år, eller de här två åren som man var i forward. Till stor del så var det spelarnas förtjänst. Spelarna gjorde det jättebra. Sen så är det klart att tränaren är viktig, men man ska inte övervärdera den rollen. Så, om det går bra eller om det går dåligt för BK forward kommer nog inte bara hänga på Magnus Kihlberg, och det vet han om själv också. Men spelsystem och sådär då? Har du haft en tydlig idé som, har ni snackat om sånt? Liksom? Nej, vi har spelat mycket 4-4-2. Jag tror också det som Magnus sa,
om man nu inte har sett så mycket matcher, jag tror inte det behöver vara någonting negativt, för att nu Magnus ska komma in med sina idéer, som jag sa, han kan fotboll, och köra på det. Man ska inte fästa sig för mycket av smöret. Att han kan spela här tror jag är en jättefördel. Han känner dem många personligen och vet deras kvalitet på fotbollsplan, så jag tror han kommer forma det på ett jättebra sätt. Du är ju precis ny som tränare. Du har gått utbildningar förstås. Hur skulle du själv säga att du är, trots att du är precis i början av karriären? Svårt att säga faktiskt. Jag kommer ställa otroligt höga krav på killarna. Kommer ge mycket tips. Som Axel säger, att tränaren kan väl inte göra allt för killarna. Men jag tror jag kommer ge mycket taktiska tips under matcherna. Hur du läser motståndarna, små grejer här och där som jag tror de kommer ha nytta av. Som kanske inte man hör så mycket av tränare. Utan det är mest generellt för laget. Men jag kommer komma med mycket instick på detaljer i spelet. Sen kommer jag prata mycket med killarna också, som man måste göra i dagens fotboll, tycker jag. Ni har ju båda spelat långa karriärer, och du är väldigt lång, och haft många tränare på vägen. Du har haft Tom Prahl, kan jag tänka mig, i Trelleborg. Du har haft fler norska tränare och även här i Sverige. Har ni någon som ni skulle kunna använda, den här tränaren har inspirerat extra mycket? Jag har ju Benny Lennartsson då, men det är ju från mina första år som A-lagsspelare nästan, och då kanske man inte hade så höga krav. Så att jag vet inte om det är därför jag tycker han var så jäkla bra. Nostalgiskt kanske. Ja, men det kändes väldigt, verkligen bra då, så att ska jag nämna någon så måste det bli han. Jag tycker det är svårt. Man plockar lite från alla tränare som man har haft. Det är väl ingen sådär som jag känner att allting har varit 100%, och det är nog aldrig någon tränare som kommer uppfylla alla spelares krav. Men jag har plockat som sagt lite russin ur kakan hos några stycken. Sen är det också saker som man lär sig som man verkligen inte tycker om som spelare, och det försöker man ju lägga bort. Så. Patrick Walker hade jag kanske lite liknande som Magnus när jag var ung här i ÖSK som tipsledtränare. Hans engagemang var imponerande, och hans driv, det har jag tagit med mig lite grann. Tom Prahl, jag måste bara fråga, hur var jag är nyfiken här också, hur är han? Tom Prahl kan man väl säga taktiskt jättebra, bra på att organisera lag, bra på att få ut vad han vill. Sen så tycker jag att i det läget som när han var i Trelleborg, så just det som Magnus pratade om och som jag är mycket inne på, det är viktigt att prata med spelarna, få spelarna att må bra, tycker jag personligen att det var en katastrof, även om det kanske är tufft. Och jag tror att det berodde lite på att han var på väg lite slutet av sin karriär. Han orkade inte riktigt lägga ner det här, fråga hur spelarna mådde, känna av stämningen i omklädningsrummet, utan han var väldigt mycket ute på planen, och det gjorde han enormt bra, de delarna. Men jag saknade det där att känslan att få ihop gruppen och få spelarna att må bra var en pusselbit som jag saknade hos honom. Och det känns som att det är din, om man ska jämföra med dig som tränare, att just det sociala har väl du alltid haft ganska naturligt liksom. Ja, jag försöker. Jag tror att det är en viktig del. Vi har jobbat mycket i form med att få ihop gruppen, få alla att känna sig delaktiga och alla må bra. Sen så kan det inte vara att man går och krama varandra efter varje träning, eller att man ska köra high five med tränaren varje gång man kommer in i omklädningsrummet, utan det måste finnas en respekt där också. Men jag tror att den respekten får man genom att visa sig mänsklig och visa att man själv har fel och brister, men att man accepterar att andra gör det också. Så, det är väl någonting som jag kommer försöka ta vidare hit. Sen så finns det massor med saker som jag kommer lära mig otroligt mycket i ÖSK. Men det kommer jag försöka föra med mig lite grann. Hur blir ditt upplägg? Du jobbar som säljare och travet. Och hur mycket kommer du hinna med? Och hur mycket vet du om upplägget i forward? Det kommer ju vara, vi tränar på kvällarna i forward. Så att jag kommer jobba på dagarna fortfarande. Det känns ju dumt att lämna ett jobb som jag trivs så bra med nu. För fotbollskarriär och så. Utan det är en start på en fotbollskarriär. Så får vi se vart det leder. Så jag kommer jobba, och så kommer vi ha fotbollen vid sidan om. Gött. Vi ska prata lite mer, Axel, och du kommer ju tillbaka till din moderklubb nu. Du var ju här som spelare ung, och vi har ju känt varandra sedan Engelbrektstiden. Vad har du för minnen från ÖSK-tiden? Många bra minnen såklart. Allt från när man vann matcher på Ekängens naturgräs, som det var då, på sjumanna, till ungdomslagen, elvamanna, när man första träningarna med A-laget och allsvenska debuten. Och, det finns jättemycket, och det har ju hänt otroligt mycket i klubben sen jag var här sist, även om det inte är så länge sedan. Både faciliteter, organisation och klubben har växt. Vad har hänt för dig då utanför fotbollen? Vad gör du? Du har blivit pappa. Ja, precis. Det är väl den stora grejen. En dotter som snart fyller 2 år.
Jag har, sen jag kom hem från Skåne, jag var nere i Trelleborg i 2,5 år, så har jag... Hur kommer det sig att du stack till Trelleborg? Det var väl så att som läget var då, mitt kontrakt gick ut med ÖSK. ÖSK var inte intresserad av att förlänga kontraktet då. Vi hade en dialog, men för mig personligen och för ÖSK så blev det väldigt, väldigt bra, för ÖSK gick upp året efter och jag behövde det för min utveckling fotbollsmässigt, kände jag då, och gå vidare. Mm. Sen blev det inte så mycket fotboll, det är mycket skador, men socialt så betyder det jättemycket. Är du en nörd utanför? Liksom? Följer du massa lag i olika ligor och sådär? Lite blandat. De sista 2 åren så har jag väl varit en nörd på det sättet. Jag har sett väldigt mycket matcher i Division 1 norra. Så det är inte så glamoröst. Det du och Milsa gäller säkert. Liksom. Lite så kanske. Men jag har sett mycket av våra matcher såklart och andra lags matcher. Och då har de här ligorna, som de säger är lite bättre, Premier League och La Liga, de har skjutits lite åt sidan, för jag såg rätt så mycket fotboll innan. Mm. Så nu ska jag väl säga att jag sträcker mig till när det är de stora matcherna. Mm. Nu är väldigt sällan som jag skulle inte sätta mig och kolla på Everton mot Sunderland en söndag eftermiddag. Mm. Med all respekt för de två lagen så skulle jag nog inte göra det. Hur pass nörd är du? Ja, vi är ungefär på samma nivå där faktiskt. Som när jag spelar Allsvenskan ÖSK så kollar man ju i stort sett alla matcher där. Det är ju det som är mest intressant. Mm. Först och främst att man ska lära sig hur motståndarna spelar och så. Så att det kommer nog bli samma för mig, att jag kollar på lagarna i samma serie då. Så blir det de stormatcherna, svenska landslaget, Champions League och sen några toppmatcher i Premier League. La Liga i och för sig, Real Madrid och Barcelona spelar, det kan man alltid titta på. Men ingen fotbollsnörd så. Du visste att det var lottning idag till åttondelsfinalen? Ja, det var någon som pratade om det på jobbet. Jag brydde mig inte så mycket. Du, nej. Du hade koll på det? Jag hade koll. Ja. Jag har ju 2 anekdoter från er, eller om er. Den ena är från Peter Olsson för kanske 3 år sedan, någonting. Mm. När du fortfarande var spelare, tror jag. Men du hade en skadeperiod där du satt på bänken mycket. Och sen kom du in i omklädningsrummet jämt och drog så knivskarpa analyser. Du var lite spelande tränare innan du ens... Kan du känna dig igen dig i den rollen? Det var ju framförallt en höst där då jag var tillbaka och tränade lite grann med laget. Och jag fick en fråga av Thomas Bengtsson som var huvudansvarig då, om jag kunde sitta med på läktaren och se framförallt hemmamatcherna och komma med lite inputs. Sen så, det jag tror han syftade på var en match när forward mötte Umeå. Och första, och det var ett sånt läge då vi var betydligt bättre än Umeå, det såg man. Men första halvlek så var vi totalt iskalla. Så då snabbade jag mig in innan tränaren han kom in, för de stod och prata lite utanför. Och så kom jag in och så sa jag lite grann vad jag tyckte. Sen det gav effekt eller inte. Men jag tror att det är det som han, syftar på. Jag har en liknande av dig. Jag tror att det var från 2010 under Sixten och Lasse. Att den här 4-3-3-modellen som var så utpräglad då. Att det var en liksom genomgång i omklädningsrummet. Sen när ni gick ut på plan så var det ändå du som gick fram och coachade. Du gick fram till olika spelare och... Snarare Kihlbergs direktiv efter att ni har kommit från omklädningsrummet. Det var inte så mycket taktiska grejer, utan det var lite med hög press och sånt. Ja. Det lämnade ju Sixten över till spelarna, eller han sa inte så mycket om det. Och då... Men visst tog du en väldigt stark roll där på plan? Genom ja, det måste man väl göra. Annars får man ju löpa för mycket. Det var ju 2 killarna på rätt ställe, så jag fick stå där och vila. Nej, men det var ju klart att vi hade en sån säsong där många killar tog ansvar. Vi jobbade ihop oss och vi visste vad vi skulle göra, så Sixten på de områdena behöver inte han tänka så mycket. Mm. Sen kanske han inte var enig i allt vi gjorde då, men det vart rätt så bra ändå. Mm. Har vi frågor? Dags att runda av snart. Dags att runda av snart, ja, där ser man. Jag ska bara ta några frågor till innan vi... Mm. Du har ju smyger lite i korridorerna nu, närmsta veckan här, och ni har bland annat varit i England. Stämmer. Kan du berätta lite kort om den resan, du, P.O. och Alec? Det var väl mer egentligen en liten privat resa som vi kände att vi... Det var ju inte direkt i ÖSKs regi, men det är såklart att det blev en del fotbollsprat runt ÖSK, men vi kände att det var ett bra läge för oss tre att komma iväg och lära känna varandra lite bättre, så vi tog initiativet tillsammans då och var iväg och såg på Southampton Reading och vi såg på West Ham Liverpool. Och framförallt hur var Alec på läktaren där när Southampton spelade? Southampton vann ju med 1-0, men det var mycket fucking hell. från han eller från Alec? Okay. Det är Benny Lennarsson som börjar säga så i tjejer. Det är hans klassiska fucking hell. Det är Benny Lennarsson som börjar med det. Så att han har tagit efter det. Det var kul att se. Han var som ett...
han kommer nog, han påminner lite om vad jag tror att jag kommer få se hos min dotter på julafton. Så var han när han gick ner på St. Mary's, tror jag. Ja, han var som ett barn. Ja. Och det var, han var en fantastisk guide. Han kan ju London bra. Ja. Var det där 28-30 gånger. Så. Det var jättebra. Ja. En sista grej då, innan vi tackar för er. Den här rivalitetsgrejen mellan forward och ÖSK som är... Den är lite känslig, men jag vill hävda att det är lite som 40-talist-grej, eller 50-talist kanske också. Hur känns det mellan er här? Är det lite... Nej, vi är väldigt bra kompisar, så det är ingen fara så. Men det är klart att nu när det bara är en division som skiljer oss, så kanske det blir lite mer igen. Det är ändå så vart att Allsvenskan och Division 1 har ju varit en viss skillnad. Mm. Nu är vi närmare, så den kanske kommer igång igen. Mm. Det är kul att det är lite då, men det får ju vara på rätt nivå. Mm. Ni känner att det är stark tidspress här? Ja, lite grann. Vi vill ju vara kvar. Ni vill vara kvar? Ja, vi har massor med att prata om. Vi har ju 8 delar, nu vet jag inte vilken kamera jag ska titta. Där, vi har ju 8 delar och det här var ju första delen. Så nu ska vi gå vidare faktiskt. Jag är stort tack för att ni kom hit. Tack själv. Ni ska få en liten present av Niklas också. Snyggt. Ni kanske redan har en sån, men då får ni en till. Tack så mycket, tack. Häng gärna kvar här ute om ni vill i Green Room. Det finns lite tilltugg och... Vi får vad vi tar en fika på Hagabad. Haga. Medan de åker till London. Ja, det är så. Och vi går till Java. Du, lycka till. Ja. Det kommer du behöva. Vi hörs. Magnus, kom in. Tack. Du är ju den första ensamma gästen. Ja, du får välja vilken stol du vill. Tack, Erik. Hej. Hej. Vi är ju live redan, ja. Så vi kör igång. Det här känns lite kul. Det här är enda gästen som kommer själv. Okej, okay. Det känns privilegierat. Ja, eller hur? Ja. Hur mår du? Jag mår jättebra. Ja. Det är naturligtvis en hektisk period, men rent generellt sett så mår jag jättebra. Ja. Hektisk period är ju dit jag hade tänkt att komma. Så de senaste 3 veckorna tror jag så har det varit väldigt många kunder eller personer som har kommit in och frågar efter Magnus. Har jag ett möte bokat? Alltså det är ju varje dag, flera stycken. Vad är det du gör just nu i ditt jobb? Konkret är det ju då, sen Lennart slutade för ungefär 3 veckor sedan, så är ju all sportadministration ligger på mig i de bitarna. Samtidigt så är det ju en högtrycksperiod vad gäller marknad. Och det är ju en tjänst som jag har också i den här anställningen. Så att jag jobbar med försäljning mot företag. Det är cirka 40 kunder som har bearbetats under hösten här fram till och med idag. Och kommer att fortsätta även efter jul då. Mm. Samtidigt så är det pusslet med spelartruppen och organisation nedåt under A-laget. Mm. Som också ska vara en tät koppling mot A-laget. Mm. Och det måste vara det här, sporten och byggandet av den nya organisationen som har varit den som tagit allra mest tid. Har du ens hunnit med att sälja, eller? Lite. Ja. Men det är klart, det är helt ärligt så är det så att i fjol vid den här tiden så hade jag kunnat ta kontakt med alla mina kunder. Men det har jag inte kunnat göra nu då. Nej. Så att, det är ju verkligheten i det hela. Mm. Vad är roligast om man får ställa den frågan? Jag tycker att det är oerhört stimulerande med båda delarna, men det som betyder mest är kärnverksamheten och det är fotboll. Och det är också någonting som jag brinner för och tycker att jag gör väldigt bra. Så att där har du svaret. Vi ska prata mer om 2013 och du vet, spelarfrågor, rykten och sånt smaskigt som alla vill höra. Men vi ska backa banden lite. Och då börjar vi med att visa ett litet filmklipp. Jag vet inte om du är redo i studion. Det ska i alla fall komma ett litet filmklipp från en äldre match där Sköldmark var med. Vi ska se om du får gärna kommentera om du känner igen. Det är Micke Andersson som väggspelar med Lennart Sjögren. Och Stefan Bergström låter där rädda till hörna som slås av Christer först. Magnus Sköldmark kommer rätt till bollen. 1-0 till Örebro efter en kvarts spel. Du är framme med pannan där. Ja, jag hade förmånen att få gå upp på fasta situationer. Så att, det hände att jag lyckas knoppa dit någon. Kan du pricka vilken match det här är? Eller? Nej, jag kan faktiskt inte göra det. Scandia-kuppen 1994. Okej. Okay. Vet du då vilken match det är? Nix. Nej, inte jag heller. Men jag kommer ihåg att det var Scandia-kuppen. Ja, du ser. Du, ser. Ja. Du kom till ÖSK 1989 som spelare. Stämmer. Ja. Från vilken bakgrund kom du från då? Vilken klubb? Och... Jag är uppväxt i Västmanland mellan Sala och Västerås i en ort som heter Ransta. Så där hade jag min fotbollsutbildning från 7 års ålder upp till 19. Så att när jag var på väg att fylla 20 så flyttade jag till Örebro. Mm.
Ranstad spelade i gamla division 4 som man kanske kan jämställa med dagens någonstans division 2 och division 3. Ja, du är en liten infiltratör då från Gurkland eller? Ja, jag vet att det är dit du vill komma, men ja. Det stämmer. Ja, men det finns inga sympatier kvar för... Nej, det gör ju inte det. Alltså, jag är ju född upp i Norrland så att jag har en koppling längre upp i landet. Ja, just det. Ja. Sen måste man säga att du gjorde en väldigt lyckad sejour i ÖSK. Du fick ju flera proffsanbud. Du gick till skotska Dundee till att börja med, va? Ja, man kan väl säga. Jag kan tycka att jag har haft stolpe in i många delar. Det är så små marginaler när det gäller elitfotboll. Och det gäller verkligen att ta vara på chansen när du får den. Att vara skadefri, att träna och hela tiden vara uttagningsbar. Och det är någonting som jag har varit under hela karriären. Mm. Och det har gett mig de här möjligheterna. Har inte det att göra med att man är oerhört ambitiös också och sköter kroppen och sådär? Ja, men det är det nog naturligtvis. Men det är också väldigt mycket. Du ska ha lite stolpe in, du ska ha lite tur vid det tillfälle. Och sen ska du prestera bra just när man får chansen. När scouten är på läktaren. Exakt. Ja. Men du gick till Dundee från ÖSK eller? Det var första, eller? Ja, från ÖSK så hamnade jag i Kina. Ja, Kina så först. Jag var i Dalianwanda året efter Pelle var där. Ja, okay. Och därefter vidare till Skottland då, i Dundee United. Ja. Hur var det? Kina? Kina brukar jag, när man diskuterade med Pelle, jämföra lite grann med militärtjänsten. Jag som är lite äldre har ju också genomgått militärtjänsten. Och då drar man ofta gamla anekdoter som roliga minnen. Det är det man kommer ihåg. Men när man väl sitter ner och diskuterar så minns man också det som var ganska kämpigt och tufft. Mm. Så att det är väl en kombination. Jag lärde mig oerhört mycket vad gäller kulturskillnader och såg vilken otrolig fördel vi hade då med den standard och det som vi har här i Europa. Ja, just det. Och sen till Dundee, till ett fotbollsland utan dess like. Och Dundee var väl en ganska framgångsrik klubb då? Det var som att komma hem, okay. Kändes det som. Dels var det ju en hel del svenska spelare där och även andra skandinaviska spelare. Så att, det kändes oerhört skönt att få komma dit. Högre nivå fotbollsmässigt också, eller? Ja, naturligtvis. En helt annan intensitet och tävling i alla moment. Mm. Så att, det var fantastiskt roligt. Supportrar? Ja, härliga supportrar. Alltså det är ju ett engagemang för fotbollen i Storbritannien rent generellt sett. Där man uppskattar en destruktiv försvarsspelare, vattenbärare som jag kanske är lite mer. Då. Att, alltså en tuff tackling uppskattar man lika mycket som den här snygga, fina dribblingen. Mm. Ja, gott. Du, pengarna då? Fanns det något att hämta i Kina och Skottland på den tiden? Jag kan väl säga som jag sa till Marino vid något tillfälle när jag var på en partnerresa att relativt medioker fotbollsspelare men har tjänat några kronor i alla fall. Inga stora mängder. Ja, det känner jag. Det var lite om spelaren. Du har ju den. Det är ju rätt så många som gör resan ändå från spelare och nu jobbar du inom organisationen med övergripande. Jag tänkte vi skulle gå in på lite rykten. Ja. Se. Det kan bli inga kommentarer, då är det helt okej. Men jag måste i alla fall ställa frågan här. De senaste ryktena, jag går pang på här, det är ju att på väg till Israel och att vi har fått bud på honom. Ja. Vad säger du om det? Jag kan bekräfta att det ligger ett bud ifrån Maccabi Tel Aviv. Och kanske roligt att säga det idag här i direktsändning i den här... Det är vi glada för. Ja, och diskussion pågår. Mm. Jag var faktiskt i Tel Aviv här för när mamma fyllde 60. Så att, skulle jag få ett bud från Maccabi Tel Aviv så skulle jag gå direkt. Det kanske jag inte ska säga till Tommy. Eller ska jag säga det till Tommy, tycker du? Är det bra att jag pratar positivt om staden Tel Aviv? Ja, det tror jag nog. Israel är ju... Det är klart att det händer saker där nere i den regionen. Men har man det ursprunget som han har så är det klart att det är ju en dröm för varje fotbollsspelare att få representera kanske den största klubben där nere. Mm. Så att, ja... Armen Dalimi nämndes det var någon artikel idag om honom att ÖSK och han har haft samtal om att han behöver se sig om. Är det något du vill kommentera? Ja, det är en process som har pågått under en längre tid och vi är ganska nära. Jag har sagt till journalister som har ringt att ingenting är klart förrän jag ser på pappret att det är klart. Så att det är svårt att uttrycka i procent, ja. Men det finns en ambition från båda sidor egentligen att hitta en lösning. Ja, det gör det.
En annan som gjorde väldigt bra ifrån sig här är ju AIK-aren Alhassan Crespo Camara. Ja. Är det någon kontakt där och vad är, har vi pratat mycket med AIK efter och summerat någon utvärdering där? Ja, vi har ju kontakt med klubbar när det gäller spelare och AIK är en klubb som vi har haft kontakt med också att utvärdera hans tid här i Örebro men också att titta för framtiden för att vi vet aldrig hur pusslet kommer läggas när vi kommer in i januari, februari. Mm. En annan spelare i försvarslinjen, vänsterback Samuel Vovoa. Hur är läget där? Hans kontrakt gick väl ut här? Det har gått ut och vi för en diskussion. Han kommer efter. Han kommer efter? Ja, vi kanske ska vänta då. Så att, men inget är klart. Inget är klart. Inget är klart. Mm. En annan grej, alltså vi går från en allsvensk budget till en liksom superettan budget. Det måste ju betyda att en spelare ska ner i lön. Är det du som får ta all skit för det nu och ska sitta i hårda diskussioner? Blir du liksom bad boy Sköldmark i spelarnas ögon eller? Ja, det får nog de svara för, spelarna, hur de känner. Men jag kan tänka mig att ÖSK som klubb har ju bara gått uppåt under några års tid. Och nu när pengar på sig är avsevärt mindre som alla känner till och vet om nu då, så är det klart att det får konsekvenser. Vi har ju, klubben har varit så pass framsynt som man har haft inskrivet i avtalen att det är sänkningar rent generellt sett rakt över hela truppen. Men det är klart att det blir ju tuffa diskussioner och alla är ju inte glada, så är det. Kan du koppla av från det här när du kommer hem eller bär du med dig liksom? Är det 24-7 ÖSK nu liksom? Ja, men jag älskar ju det här engagemanget som finns. Alltså supportrar och andra som tycker det måste finnas runt en fotbollsklubb. För det är det som också bygger på intresset och jätteviktigt. Så att kopplar av jag när jag kommer hem med familjen och försöker att slappna av. Jag ska bara höra lite inne med studion. Är det något liv ute i etan eller? Har det kommit in några frågor till Magnus? Kolla här, nu kommer Karl Ström. Ja, slår ner. Det här är ju världsklass. Det är ju, man kan väl säga att väggarna skakar på Engelbrekt. Det är så? Ja, ja. På Engelbrekt så sitter ju ett gäng kubaner och kollar live. De har ju på tvn där, jag vet inte hur många de är, men har du bild? Jag har några bilder, fast ingen gruppbild. Nej. Så. Vad kul. Men det verkar ju i alla fall som att det är i princip rinner svett ifrån väggen. Har vi någon kommentar eller? Det är eller bara så här. Det var några lyckliga kommentarer om Tomer. Okej. Det är mest om era att ni ser väldigt uppklädda och fina ut. Tack. Okay. Jag är väldigt nöjda med er. Ja, vad trevligt. Ja. Vi kan ju säga det, nu kommer överallt här. Vi kan säga det att är man sugen på att titta på det här programmet, vi kommer hålla på ett tag och inte vill sitta själv hemma så kan man springa ner till Engelbrekts kvarterskrog och joina kubanerna. Kubanerna på Engelbrekt föreslår ju också att alla gästerna ska gå dit efter de kommer ut. Ja, okej, det kan bli någon form av eftersittning där. Men nu ska vi, du, Ivanhoe eller Karl-Bertil Jonsson, vilken är viktigast jultradition för dig? Ingen av dem kanske? Alltså jag är en sån här gammal traditionell så att jag älskar ju Karl-Bertil Jonsson. Jag gillar den och alltid gjort. Mm. Ja, det får bli den. Ser du Ivanhoe också eller? För det är ju min favorit. Jag har sett den så många gånger. Ja, så att jag hade en period när jag måste se sånt där. Men nej, jag kan inte säga att jag gör det. Mm. När vi ändå är inne på julen och du sitter här som har lite beslut. Finns det någon julklapp utöver det du har sagt ikväll som du skulle kunna släppa idag? Jag skulle vilja göra det. Jag hade velat det. Och det finns några saker som är på gång. Några av dem är ju det som du har berört redan. Men det är klart att vi jobbar på kontinuerligt. Även om det blir stängt här över jul och nyår så är det ändå kontinuerligt arbete för att vi ska få så många pusselbitar på plats som möjligt. Ja. Och förhoppningen är att vi kan leverera någonting innan veckan är slut. Spännande. Och det är imorgon. Det är imorgon. Mm. Mm, då får ni hålla utkik. Jag vet inte hur vi ligger till med tid, men typ sådär. Det kändes ungefär lagom. Men jättekul Magnus att du tog dig tid och var här. Tack Erik.
Tack. Du, vi har en liten present till dig. Du har ju redan en sån där, men då kan du få en ny och fräsch. Åh, tack. Jag får en ny och fräsch. Strålande. Ja. Tack så mycket. Stort tack. Tack, Erik. Vi ses imorgon då, se om det kommer några nyheter då. Vi går vidare. Ja, där, tack. Nu är jag i sändningen. Vi kommer till en ny del och nu kanske det inte blir riktigt lika mycket värvningsfrågor utan kanske mer support och kultur. Och det är två killar som heter Peter Madsen och Håkan Hultberg. Och här kommer Håkan. Ja, men Madsen, välkommen. Tack så mycket. Vad kul. Det är bara att slå ner. Vad ser vi? Om du hoppar in lite. Ja, det blir bra. Så blir bra där. Jag kan börja presentera er medan ni sitter. Och Peter Madsen här till höger som får hjälp med tekniken är en plåtslagare. Han är en globetrotter. Han håller på Nu kan du få kommentera det jag säger. Men för mig är du, jag har skrivit ner lite stödpunkter där. Och det är Centrumplåt, Millwall, företagspartner, globetrotter. Och så har jag skrivit Sarajevo också. Ja, men det stämmer ganska bra. Ja. Och då säger man vad då om det? Det låter som en okej beskrivning, det kan jag tycka. Men med lite för globetrotter, det var väl, man försöker ju hänga i. Det finns ju i blodet såklart. Ja. Men jag håller med. Bra beskrivning. Och en sann närking låter det som när du pratar. Ja. Jag är glad att ha fått hit Axén nu, för han är nästan lika fin närking. Så bara nästan. Nästan. Ja. Nästan. Håkan, där jag skriver Trygg Hansa, sportchef, QPR, säkerhetsansvarig och Belgrad. Det var mycket där. Ja, ja. Ja, ni fick fem var. Ja. Och då säger du vad då? Om det. Ja, känns det som en... stämmer väl rätt så bra. Ja. Varför skriva Belgrad, tror du? Ja, det är för att vi var där. Ja. Jag lärde känna dig i Sarajevo, tror jag. Första gången. Och Madsen också, första i Belgrad. Ja, är det så? Och dig lär jag känna. Ja. Det är lite roligt. Två killar från Örebro som man lär känna på Balkan. Ja. Det kan ju inte bli bättre. Det var ingen vanligt derby. Nej, det var bra. Vi ska prata lite om supportkultur. Men vi ska faktiskt börja. Ni tillhör ju en generation lite äldre än vad jag är, ÖSK-supportrar. Och vi ska titta på ett filmklipp här. Ungefär samma epok som vi tittade på tidigare. Det är med Roffe Zäta som kom till en av spelare. Micke Fardén här. Från ingenting. Och det är väl en dröm för en tränare att helt plötsligt ramlar in en sån spelare och tar en plats i laget. Och dessutom gör mål av varje match. Idag gör två. Nu hörde ni nästan inte där. Men han pratade om Mikael Fardén. Ja. Kommer ni ihåg honom? Jajamän. Vad minns du av honom? Smal. Smal? Tunn. Gjorde jävligt mycket mål. Har för mig. Ja. Kommer från Dalsland, kan det vara? Ja, uppifrån i alla fall. Kommer du ihåg honom också? Ja, han var ju så avig. Och man trodde ju i princip att de skulle sparka ben av honom varenda match. Så att han inte gick sönder och var skadad hela tiden. Det är ju helt otroligt. Men just avigheten och slinka mellan och sätta bollarna. Mm. Han var riktigt målkjul. Ja, eller hur? Det måste ha varit mitten 80 någon gång, va? Ja, lite senare. Han var med och gick upp, va? Måste det vara det. Ja, han var med. Jag skulle gissa att det är 89. 88, 89, 90 kanske. Måste han ha varit med på Skytteholm 88 då? Ja, det undrar om inte det där är Vasalund då. Kan det vara det? Men jag tänkte jag skulle namedroppa lite Öskor i den äldre generationen. Eller framförallt kanske från den generationen när ni var, när ni växte upp. Då får du faktiskt gå ända ner på 60-talet om det ska vara den äldre. Ja, okej. Okay. Men jag säger lite spelare nu och så får ni kommentera lite kort. Ja, men några riktiga gamlingar ska vi ha. Ja, men då får du droppa. Jag börjar här. Får du ta det. Carlos Gustafsson. Oj, oj. Ja, det är ju en järnkamin alltså. Motlägg. Det är en sån där man måste ha. Man älskar att ha i sitt eget lag. Och de andra hatar. En mittfältsgeneral, en tanker. General var väl att ta i kanske, men... Ja, men stenhård utan bollkänsla, som jag sa. Ja, men en bollvinnare. Bra att ha i laget. Men en liten favorit hos dig, eller? Jag tyckte mycket om honom. Ja. För han låg ju på och alltså låg tätt och kämpa. Och hade ju verkligen hjärta alltså. Och gav allt. 80-talets bedoja, eller? Ja, han är ju en helt annan spelartyp. Jag vill nästan säga bättre. För laget, som lagspelare. Ja.
Kul. Så, ja. Där fick du nog höra. Absolut. Tog du inte i så fick du höra det. Ja. Ja. Mark Langballe. Skönt namn. Ja, förutom att det är från Karlskoga så... Är han därifrån? Han är väl från KB Karlskoga. Ja, okej. Okay. Bröder är de väl på. Jo, det är jag. Jag kan väl tycka att det kändes lite det, konstigt alltså. Ja. Att jag, för det, nej, ja, men det var ju KB Karlskoga. Ja. Så det... Ja, men då går vi vidare. Ja. Då tar vi Bengt-Erik Gårdefors. Ja, det kommer jag ihåg. Ganska kort från Vasalund, va? Det är en anfallare med mustasch, tror jag. En skyttekung som inte riktigt levererar, va? Ja, eller? Var en stockholmare, va? Tror jag. Ja, det är ni som är facit. Ja. Jag minns ju lite av de här, men långt ifrån allt. Ja. Ja, vi kör vidare då. Illen Arne Skotte. Ja, du. Jag har ett fint minne då. Nu är vi ju 70-tal, va? Nu är det 70. Och lyssna, då satt man ju som limmad vid sportradion såklart borta matcherna. Och så var det, nu kommer jag inte ihåg vem det var, men Cirkus Skotte snurrar på vänsterkanten. Det är ett av de bästa citaten alltså från de där åren. Cirkus Skotte. Det var Cirkus Skotte på vänster och så Tore Lennartsson på höger, var inte det? Ja. Så han, det var en tekniker, Arne? Ja. Ja, det, och en oerhört fin vänsterfot. Ja. Rätt hetlevrad, eller? Det har man fortfarande. Ja, det är det jag har hört. Jag har en kollega som har jobbat han med honom. Han hörs ju hela Roma står. Ja, men precis. Det går mycket snack om Arne Skotte. Ja, men han är en rolig kille, tror jag. Ja, han är helt fortfarande. Jag tog med Thomas Nordahl. Det känner man sen tvungen. Har ni sett honom? Såg ni honom spela? Jag gjorde inte det. Du gjorde inte det? Nej, jag kommer ihåg. Det är ju de där slutet på 60. Jag började gå runt 67. Och så försvann ju han. Han skulle ju till Juventus, va? Men så var det ju stoppet för import. Så Anderlecht. Och jag vet inte riktigt hur det gick där. Men så började det gå rykten om att han skulle komma hem. Och det var ju den här magiska känslan. Och sen när han kom tillbaks och gjorde comeback på Vallen. Alltså det var ju det var något helt fantastiskt. Hur yttrade sig det på Vallen? Liksom? Hur... Och nu kommer jag inte riktigt hatten, ihåg liksom? Om det var... Ja. Nej, men det var ju mycket folk. Han drog ju massor med folk och det här liksom surret på stan, det här som man vill att det ska vara hela tiden. När han kom hem då, det var fantastiskt. Mm. Vi är inne lite på det här med stämning och hur skulle ni säga att ni som har varit på 60, 70, 80, hur har stämningen varit på Vallen genom de här olika epokerna? Det var väl en lång svacka från 85. Fram till 85 var det hyfsat, tycker jag. Sen var det en svacka. Det har ju tagit sig när ni körde igång kubanerna. Ja, precis. Det har gjort dina kompisar. Då har det har ju blivit fantastiskt mycket bättre. Med tifot och alls. Eller allting runt om där. Då. Men vi har väl aldrig riktigt haft någon bra läktarkultur här. Alltså. Man vill ju, det är ju det som... men för oss som supportrar. Man längtar ju efter att det ska liksom kunna... Precis. Lossna. Mm. Och det finns ju mycket supportrar. Ja, eller i våran ålder. Någon som är mellan 45-55. Ja. Som hittar sina lag tyvärr på andra håll. Ja. I och med att man låg i tvåan då. Det är lite dit jag vill komma. Jag presenterar ju som QPR och min. Du får fråga våra nya tränare. Han är väl en av dem. Ja, men precis. Han är ju Southampton. Alltså... Vad heter det, sa du? Ja. Nej, det hörde vi inte. Vi har faktiskt ett filmklipp. Nu vill jag att vi sätter på den kameran. Vi har ju ett filmklipp och jag tänker att det är någon slags flykt mot något annat som kanske inte har funnits i Örebro för er två. Vi ska få se ett filmklipp med en Millwall-supporter där lite snabbt. In 88 there was two hard men in the old first division. You had Steve McMahon and you had Vinnie Jones. When we all went up into the first division, you had Steve McMahon saying, "Oh, I ain't frightened of that Terry O'Lock, I'm gonna do this to him, I'm gonna do it." When we played Liverpool, Terry O'Lock back. McMahon didn't get up. Never forget 1989, we was at Plough Lane, Wimbledon's old ground. Vinnie Jones and Terry O'Lock went up for this fucking header. Vinnie Jones went up and went up like that. Terry O'Lock went wallop. He'd done Vinnie Jones, put him in the bit. Vinnie Jones never got for about half an hour. Det här är ju din klubb. Det är alla supporter som säger sig tillhöra samma klubb som dig. Vinnie Jones i däck, det säger ju inte lite. Nej. Han pratade om Terry Hurlock. Ja, jag såg ju faktiskt honom spela på The Den. Det gjort, ja. Och det är ju lite Carlos Gustafsson. Man behöver ju ha en sån där kille alltså på mittfältet. Det går ju inte bara att ha finlirare. Alltså, någon måste ju vara en murbräcka. Och det är Terry Hurlock. Det
han la ju inte fingrarna emellan alltså. Helt psycho. Nej, det ska jag inte säga. Men han, det var 100%. Han gjorde ju faktiskt en B-landskamp för England. Det fanns ju på den tiden. Så han var ju inte helt oäven som spelare heller. Men just det här fina. Du håller ju på QPR, Håkan. Hur det kom så? Ja, hur började du hålla på dem? Tips extra, tidigt 70-tal. Snyggaste tröjorna i världen. Och så har du åkt över x antal gånger? Ja, det är många gånger. Och många gånger det är? 20 kanske. Ja, då måste du måste ha fått vänner på vägen. Ja, känner en massa britter liksom. Ja. Och sen har jag fått förmånen att jobba lite grann med engelsmän som i London. Så jag har varit över i jobb lite grann. Och förlänger helgerna. Hur är QPR som klubb då, om det jämför med Millwall som har det här bad boy-ryktet? QPR är väl mer lite halvt arbetar. Anti-Chelsea-klubb. Ja, det är stora rivalen. Det är stora rivalen. Grannen, det är ju väg i väg nästan. Ja. Men har blivit lite knösesklubb nu på slutet? Ja, det har blivit lite åt fel håll tycker jag faktiskt. Ja. Det var nästan bättre i Champions League. Mini-Chelsea. Ja, det är ett mini-Chelsea som inte riktigt är... Det känner man liksom när man ser att du håller på QPR. För nu kommer det ju liksom fler och fler som inte är supportrar. Ja, men precis. Det blir kommerset av det. Liksom. Ja, det är som inte... Millwall är ju fortfarande... Men vi pratade om det tror jag när vi var på vår resa. Att du gjorde ett stort misstag när du var över till London med dina barn. När de var ganska så unga. Ja. Vill du berätta lite om det? Ja, QPR var ju inte i högsta ligan. Och jag skulle jag se på det där vill så fick jag åka själv. Så det blev ju åka på och se West Ham. Då var ju Fredrik Ljungberg. Och vad hände då, Håkan? Vilken miss. Fick jag två söner som håller på West Ham. Det är ju helt tragiskt. Grattis! Ja. Fast nu är det lite kul. Nu är det ju roliga derbyn istället i Premier League. Så det kan bli hett hemma. Det kan bli. Men det känns som en lätt seger. Men tror ni att det är att svenskar är så, eller att man har en klubb i England, är det någon slags avsaknad av det här vilda stämningen, passionen? Stämningen, passion, ja. Ja, det grundar sig mycket i våran generation, just tips extra. Underhållningen. Att man, det var ju lördag eftermiddagarna och många tog ju efter snygga tröjor. Snygga tröjor, det var ju som annan 5-6 år, tips extra. Ja. Och det är som nu, man ser man hör jobbarkompisar, det är Nottingham, det är Derby, det är Leicester. Så det här laget, det håller ju folk på, Ipswich. Leeds. QPR, Millwall och sådana här. Det. Hur gör man då för att överföra alltså passionen? Den finns ju kanske, om ni säger kubanerna, alltså de är fortfarande, vi är väldigt få. Hur gör man för att bli fler som liksom brinner för fotbollen på det sättet som... Det gör det lättare för de äldre. Saknar ni sammanhang i ÖSK? Ja, det är liksom att står du i den här kubanerna, sen försvinner du i bilden. Och sen sitter du på sitt plats om du tänker stämning. Det är det vi har pratat om. Lite, vi gjorde ju ett prov med den här för lite äldre supportrar med en sektion. Och jag vet inte, jag hörde aldrig någon utvärdering, men vi var ju många och det var bra, det var kul, men vi har ju snackat om det här att vi skulle ju gärna vilja, vi behöver hamna mer mitt i. Så vi tycker att du Välgård ska fixa så att vi kan få på M. Vi ska sitta mitt i på södra. För är vi ner i ena hörnet, det sprider sig aldrig utan det måste vara, jag tror nästan Malmö gjorde så, för de har väl hela långsidan nu. Att man reserverar en sektion i mitten och sen kan man få. Och så hoppas man att det ena ger det andra och att det blir bättre ställning. Får vi se Madsen på en stol och ställa sig upp liksom och dra igång? Det vet jag inte om det behövs, men jag tror Madsens flagga har ju alla sett. Ja, den är ju känd. Ja, men just att det kan sprida sig bättre och att vi kan ge ett bättre stöd till grabbarna på planen och få. Därför alla vill ju ha bra stämning. Alla tycker, tänk om det kunde vara som i England eller på Balkan eller fasen vad gött va. Och då ska man kunna ta sin öl. Och det kanske också är på väg nu. Ja man vet aldrig. Ett öltält på gång. Det går ju oerhört fort. Tiden går fort. Ja. Är det slut redan? Ja det verkar så. Tycker ni att det är kul att vara här eller? Jättekul. Jag ska se om det är något. Det är verkligen en ära. Ja.
Jag hade ju en fråga som var den första frågan jag bara skrev direkt. Det var ju liksom hur du får ihop ditt liv som... Du är ju delad säkerhetsansvarig med Ronny Viking. Mm. Och så satt du och gapade stort på Partisan mot Röda Stjärnan. Mm. Loftus Road mot Pilsner. Det hänger ihop. Och det är ihop. Gammal polis. Ja. Du är gammal. Ja. Det är allt på samma gång. Det är samma gång. Ja, men vi får anledning att fortsätta den här diskussionen säkert under kvällen också. Det var jättekul att ni kom. Glöm inte sektion M för supportarna. Sektion, ja, jag ska ta med mig det. Det kanske inte blir nu 2013, men det lever. Det lever som säkerhetsansvar kan jag gå i god på Madsen då. Ja, nu kommer Niklas och ska dela ut en halsduk. Okej. Tack. Tackar. Sen ska jag också säga att det här klippet med Midwall-supporten var från Aftonbladets Leifbys Big Ten. Han har åkt runt, Marcus Leifby, till 10 klubbar i England, bland annat Millwall, West Ham, Tottenham, Chelsea, City, United. Ja. Fantastisk, så den serien kan jag rekommendera varmt. Men nu tackar jag, så ska vi gå vidare. Tack. Häng gärna kvar om ni vill. Vi kommer gå vidare. Nu kommer två legendarer till. Två legendarer, precis. Det här är ingen som dricker ner så här. Just vi glömde ta upp Karlsson. Jag smiter det här. Ja, stort tack. Tack. Tomten var bild. Nu har vi två nya gäster i studion och de förbereder sig lite fint. Kommer det här bli den tysta kvarten nu eller när det är två norrlänningar som äntrar? Kan hända. Det beror på vad vi ska utsätta dig för. Ja, eller hur? Jag tror ni har gjort upp att ni skulle säga sådär. Det blir bara jag och nej-frågor, hoppas vi. Ja, precis. Har ni blivit sminkade, du vet det? Tyvärr inte. Tyvärr inte. Det blir inte bättre än så här. Det är inte det. Det är alltså Magnus Samuelsson jag sitter bredvid här och Anders Karlsson. De flesta känner ju igen er. Norrland, båda två. Eller hur? Ja, jag kommer lite längre upp. Jag kommer från Boden. Från Boden? Uppväxt. Ja. Fråga mig inte hur det varit fotbollsspelare, för det är ju en hockeystad då. Ja. Och närmsta stora stad är Skellefteå. Jag kommer från en liten ort som heter Byske, som är väl känd mest för att Orvar Bergmark kommer därifrån, åtminstone i de här trakterna. Aha, han är därifrån. Mm. Och du flyttade till Örebro som, hur gammal var du då? 21 var jag. 21 år gammal. Jag är lite nyfiken på Norrland och julen. Alltså det är lite så här Peter Palt och grejer. Vad finns det för grejer just under julen? Finns det några traditionsgrejer? Från mitt håll är det lite grann något lite renrätter då. Ja. Som är väldigt viktiga, eller? Ja, är jätteviktiga är de inte, men det är väl det som skiljer sig, om man ska säga. Annars är det väldigt mycket lika. Lika. Anders? Nej, inte något särskilt egentligen. Det är väl, om man blir läst på julmaten så får man väl öppna en surströmmingsburk och klämma den på mellandagarna. Ja. Vad skiljer det mellan er i ålder? 7-8 år? Är det mer? Mindre? Jag vet faktiskt inte. Ja, 63. 71. Ja. 8 år? Ja, har inte stor tid. Har ni sprungit på varandra? Jag vet ju att ni var, alltså 2005-2006, där var väl båda i klubben. Men har ni spelat mot varandra? Det har vi säkert gjort. Vi har gjort. Både med IFK Luleå många år, 92 spelade du aktivt fortfarande antagligen. Oh ja. Eller 91, 92 där. Ja. Så vi har mött varandra. Jag vet att det var några matcher, ja. Inga bestående minnen. Varsin enda av målvakt. Ja, i och för sig. Det är mer, du har ju lite dösten med Marino där. Att han, det vet jag att ni pratar om ofta. Ja. Ja. Han har väl skjutit i stolpen någon gång. Mycket mer är det väl inte. Nej, det är så. Ja, det är rätt så skönt. Det finns ju ett klipp på YouTube med Marino på när han skjuter i stolpen på Råsunda. Vi måste prata lite med dig, Anders. Du är ju en legendar i klubben. Du är den som har gjort flest matcher i den svartvita tröjan. Ja, det stämmer nog någonstans. Ja, vet du hur många det är? Drygt 400, säger jag. Sen finns det väl någon mer bestämd siffra än så, men där någonstans är det. Och när kom du hit för första gången? 84 spelade min första match den säsongen med Roy som tränare. Ja. Mm. Och då hade du gjort karriär i någon norrländsk klubb? Så att jag vet inte. Jag började ju i Byske och spelade där. Och Orvar var ju uppe varje sommar och hade semester. Så att det var väl han som fick upp ögonen kanske först. Och sen fanns det väl lite andra kontakter också. Mm. Så Roy åkte upp och tittade på en match. Och sen så fick jag chansen att komma ner och provträna. Och så blev det på det. Ja.
Och utav de här 400 dryga matcherna måste det finnas otroligt många minnen. Vad kan du plocka ut? Några? Ja, de gånger man har fått chans att spela mot internationellt motstånd som Ajax och Mechelen, de cupmatcherna vi gjorde, det är ju minnen för livet. Mm. Sen finns det ju när vi tog stora silvret 94, det är också en sån sak som man kommer ihåg. Sista matchen mot Landskrona som vi vann, när vi hade chansen att ta guld och hade guld i 60 minuter eller något sånt där. Stod du i mål borta mot Avenir Beggen? Ja, det gjorde jag. Och där var tillhörde de minnena som man helst glömmer? Eller? Ja, det är väl en svart hemresa när vi fick reda på att vi, när vi trodde att vi hade gått vidare, faktiskt fick beskedet att vi var diskade på grund av en utländsk spelare för mycket på plan. Mm. Du, vi ska titta lite. Du hade ju en jävels konkurrens under din tid som målvakt från Ravelli. Men vi ska titta på en liten hyllning här till dig. På, det här är nog också, det kan vara från Skytteholm också. Vi har snappat upp rätt så många grejer från den. Ja. Är du redo, Micke? Varför är Örebro så bra bakåt? Ja, det demonstreras när Vasalund pressar på och pressar på. Och uteförsvararen och Anders Karlsson gemensamt lyckas freda målet varje gång. Den här Anders Karlsson är en förmodligen förbisedd stormålvakt. Inte särskilt lång, men mycket påpasslig, placeringssäker och spänstig. Och så har han ju klippor som Dala Dahlqvist och Peder Ståhl, innebackarna, framför sig. Två bjässar. Det är en otrolig hyllning från Bosse Hansson. Ja, om han säger någonting om en örebroare, då får man faktiskt ta åt sig. Det är inte varje dag. Det 08 hjärtat får man nog faktiskt... var nöjd att han öppnar munnen och säger Örebro. Ja. Jag måste fråga om landslaget. Har du några landslaget? Nej, har väl aldrig, eller ja, det fanns en period när det spekulerades lite grann och så sen så åkte vi upp och spelade någon match mot Djurgården och fick dyngstryk och så satt väl hela förbundet och tittade på läktaren och jag tror det var väl något mål av dem som var, jag fick ha på mitt konto så att det var väl den gången man kände att det hade gått bra under en längre period och att det snackades lite grann i press och sådär. Men då fick Paul Lundin chansen istället. För det var väl någon av Lasse Eriksson och Thomas Ravelli som var skadad vid något tillfälle. Mm. Annars så spelade de ju i stort sett oavbrutet i landslaget. Mm. Magnus då, senast du var lite liksom fotbollsaktuell, då var du väl coach med Julle här i Ösk Ungdom. Det stämmer. Ja. Det är det senaste och sista året har jag inte gjort någonting med fotboll. Nej. Har det varit skönt att breaka lite eller? Ja, det är det. Det är att få lite distans till det och få lite perspektiv på det hela. Man har ju varit med om ganska mycket ändå, fotbollsmässigt. Så att... Men kliar det? Börjar det klia fotboll? Ja, jag gillar fotboll och det är klart att det... Sen finns det ju olika tider då. Jag jobbar ju heltid också så att det är väl, ska väl vara någonting som det ska vara heltid med fotboll så man kan ge själv, eller ge allt i det då. Mm. Det är svårt att kombinera. Och du är på Arbetsförmedlingen? Ja, jag jobbar som handläggare på Arbetsförmedlingen. Ja. Det måste vara ganska tufft jobb, eller? Ja, i de här tiderna när konjunkturen vänder neråt så är det väl, finns det lite att göra. Ja, jag förstår det. Vi har googlat frenetiskt efter ett klipp när vi mötte, jag tror vi mötte Frölunda. Jag vet inte om det var just Erkan Sagli. Mm. En av de annorlunda sparkarna. Ja, eller hur? Berätta om den situationen. Måste... Jag vet inte, alltså, det var lite strul. Han fick, det var en situation så att jag tror han tacklar Peter Westman ganska onödigt. Och jag ser till och frågar vad han håller på med och böjer mig över honom och får en sko i ansiktet. Och ni hade inte haft några dispyter innan den matchen? Nej. Det var liksom... Han kände sig hotad tydligen. Ja. Och ditt, nu ska vi se, vad hette delen på näsan? Näsvingen lossnade. Näsvingen. Lite spark. Men det är inga men du leder av? Nej. Nej, det är såklart, men det är inte något som man lider med. Men det blev någon slags rättslig process utav det där? Det var väl polisen på plats som hade gjort en anmälan. Ja. Så att... Fick ju vittna helt enkelt bara. Ja. Så han var ju dömd för den delen. Någon lättare form av misshandel då? Eller vad blev han dömd för? Ja, jag tror att det var så. Utan det var inte jag som var drivande på något sätt. Utan det var ju polisen på plats då som gjorde att det var en anmälan. Och då fick jag vittna och sådana bitar. Där ser man.
Du, det har kommit in lite frågor till dig, Anders. Okay. Målvaktsfrågan i år har ju varit en ganska het potatis. Mm. Så är det ju. Så blir det i elitklubbar. Vad är din analys av året om vi ser just målvakts? Ja, det var ju ett år där vi skulle titta på nya målvakter och hade två målvakter att välja på. Och försäsongen var väl hyfsat jämn för de båda. Lite olyckligt för Jonas blev han skadad på träningslägret och var inte tillgänglig för genrepsmatchen mot Elfsborg. Och kom väl ändå tillbaka från skadan och var spelklar till premiären och blev första valet mot Åtvidaberg. Den olyckliga Åtvidabergsmatchen där han hade missflytt och släppte in något mål som han kanske får ta på sig. Då. Mm. Och i den vevan så var det ju diskussioner, ska Jonas få fortsätta eller ska vi testa Tomer? Och Tomer fick komma in och sen blev det du den här... med väldigt tydligt i de diskussionerna med Sixten och Lasse som var då? Eller? Ja, vi snackade ju, det pågick ju under hela året diskussioner kring formen på målvakten och vem som var på gång och vem som var aktuell att kunna spela. Och sen så valde vi att byta då och det... Bytena blev ju inte alltid helt lyckade då, som det blev. Alltså det är svårt det där med... Hockeymålvakter, där har man ju en annan tradition att man byter mellan matcher. I fotboll så är det ofta så att man försöker hålla kontinuitet och ge förtroende och lyfta målvakter på det sättet. Mm. Det är en fin balansgång att gå. Mm. I år så kan vi väl säga att vi inte har lyckats med att hitta rätt balans. Det hände något på slutet med Tomer, menar ju många. Mm. Att Malmö-matchen framförallt var ju han väldigt het. Mm. Alltså, gjorde ni något konkret? Gick ni in i hans målvaktsspel och liksom peka på detaljer? Eller? Vi jobbade ganska så mycket med att titta på bilder från matcher och försöka analysera vilka lägen det fanns som var bra att komma ut i och vilka lägen det var mer läge att stanna hemma i straffområdet. Kanske en liten hjälp till att han hittade rätt i positionsspelet var väl att vi satt och kikade ganska så mycket på matchbilder. Mm. Annars är flygande målvakt är rätt så gött. Och det känner jag väl igen från mitt eget målvaktsspel. Man kan hjälpa backlinjen väldigt mycket och man kan agera tryggt utanför straffområdet. Så att, vi vill ju ha en spelande målvakt i den här föreningen, så att det är något som vi eftersträvar. Sen gäller det att ta rätt beslut i rätt läge. Lite kort bara. Många pratar ju om Oskar Jansson, men det är inte, jag skulle säga att det är en promille av befolkningen i Örebro som har sett honom spela. Jag har sett en halvlek när han mötte Leeds när han var i Bradford, eller han var där tror jag. Mm. Du känner ju honom väldigt väl. Mm. Ja, jag har ju jobbat med honom under 2 års tid när han gick på gymnasieskolan och haft honom i skolträning, följt honom i distriktslaget, den årskullen som var 90-erna och egentligen sett honom spela i ungdomsåret. Sen försvann han ju till Tottenham och jobbade ganska så intensivt där. Och var utlånad under perioder från Tottenham till olika föreningar och för att få matchrutin. Mm. Spelade en del ungdomsmatcher i Tottenham och... har nu senast gjort en hel säsong på seniornivå då, så att har jag lite koll på de matcherna. Vill du ha hit honom eller? Det skulle vara roligt att jobba med en målvakt av den kalibern. Alltså, tycker Tottenham att det är en bra målvakt så finns det ju någonting att gå på i alla fall. Han har ju fått en bra teknisk skolning i den föreningen under ett antal år. Om vi ska spola banden tillbaka lite till 2005-2006. Ni var ju båda i klubben då. Och nu är vi i ett liknande läge. Superettan väntar. Vad tyckte du kännetecknade truppen då? Och vad var det som gjorde att liksom man tog steget tillbaka så fort? Ja, fort. Vi hade väl räknat med att göra det på en säsong. Okay. I och för sig. Men, för det var ju väldigt revanschlusta i och med att vi var neddegraderade på grund av ekonomiska grejer och inte på grund av fotbollsmässiga, för vi gjorde ju en heroisk höst tycker jag. Så den attityden fanns ju kvar, men det är ju tufft att vinna en serie, oavsett om det heter Superettan eller vart det är. Så att vi kännetecken, det är väl att truppen måste verkligen jobba tillsammans. Mm. Det är väl det man har att jobba med tycker jag. Precis. Att få ihop det så att det verkligen är en enhet då. Mm. Vad har du för minnen från den? Alltså, det är som Magnus säger, ska man vinna en serie så krävs det att det stämmer, att väldigt mycket stämmer och att man får laget som enhet att funka och att
säsongstarten blir bra, att man kan rida på någon form av, av framgångsvåg. Jätteviktigt. Vi avslutar den här kvarten faktiskt. Mm. Tack så jättemycket för att du kom hit. Vi kan sätta på ett litet klipp ifrån... det ska vi inte göra. Vad sa du nu? Kommer sen. Kommer sen. Ja, men stort tack för att ni kom hit och god jul på er. Detsamma. Ja, tackar. Tack så mycket. Tack. Ska vi se nu. Ja, glöm inte de där. Det här, vi är ju halvvägs redan. Så pass. Ja, det går fort. Ja, det går fort när man har roligt. Ja, eller hur? Vi hade avverkat fyra delar hittills. Glöm inte bort de här, den här lilla tävlingen. Vi har ju försäsongskortet, alltså 5 träningsmatcher och 2 cupmatcher som man kan vinna. Så ta en bild och lägg ut på Twitter eller på Instagram och hashtagga den sportklubben. Så kan man vinna. Nu kommer två välklädda herrar här. Hej Tommy. Hej. Välkommen. Tack så mycket. Tjena Sami. Välkommen. Sen ska jag även göra lite annan reklam om vi sätter på den där kameran igen. Ja, schysst. En liten folder här som man kan bli medlem i ÖSK Fotboll. Vilket är det bästa sättet att engagera sig, det bästa sättet att tycka till. Och dessutom får man rösträtt på årsmötet, vilket är väldigt bra när man tycker saker. Det är ju mycket folk som tycker om ÖSK och det är skitbra. Men bli medlem. Det finns information på oskofotboll.se/medlem. Så, nu ska jag köra igång. Vi ligger efter, tror jag. Gör vi det? Nej. Nej? Vi ligger bara till. Tommy Stålnacke, Samuel Vovoa. Välkomna hit. Tackar. Tackar. Vad har ni haft för er idag? Ja, du, det är inte mycket. Jag var ute och lekt med barnbarnet lite bara. Det är det enda jag har gjort. Okej. Okay. Sami? Ja, jag hjälpte min morsa lite. Hennes verksamhet. Så. Och hennes verksamhet är någon slags företag? Eller? Ja. Ja. Hemligt, eller? Nej. Nej. Säljer livsmedel. Jaha. För det afrikanska köket. Okej. Okay. Mm. Där ser man. Finns på Gamla gatan. Ja, men passa på, gör det lite. Ja, ja, fy fan. Gamla gatan. Om man ska köpa afrikanska livsmedel, då är det... Vad heter din mamma? Min mamma heter Annie. Annie. Och hon har ju både salong, hårsalong och sen den här. Och det, Fofo Minimarket heter det. Okej. Okay. Säljer vi afrikanska livsmedel. Klipper du oss henne? Om jag klipper mig? Och salong liksom? Nej. Då tänker jag frisör, men det var felaktigt eller? Nej, inte klipper mig, men när jag gör någonting annat så kan det vara. Då kan det vara. Stålis, du är ju brun och fin. Ja. vad har du gjort? Jag har varit i Thailand en sväng. Lite sådär, 14 dagars trip. Var det skönt? Det var mycket skönt. Och det bästa var massagen och drinkarna eller? Massagen. Men det blev kanske någon drink, eller? Nej, ingen drink faktiskt. Det blev inte, nej. Några öl blev det, men ingen drink. Nej. Ordning och reda. Japp. Jag tänkte vi börja lite med dig. Uh-huh. Du jobbar ju som materialförvaltare för de som inte känner till det. Japp. Vad har du gjort innan? Har du jobbat som materialare innan du kom till ÖSK? Ja, innebandy. Innebandy? Men det var ju på ideell kvällstidsbasis. Uh-huh. Och i övrigt, har du jobbat med annat? Du menar jobbat alltså? Ja. Ja, innan jag började här körde jag lastbil. Körde lastbil. Och vilka då? Prokurator. Jaha. Ja. Och har varit även på Bring. Eller box heter det på den tiden. Är du en liten ensamvarg eller? Nej. Nej. Då ska man inte vara i det här yrket. Nej, men jag bara tänker på materialare. Det är inte ensamt på något sätt eller? Ja, efter 12 är det ju det. Efter 12. När spelarna går hem. Ja. Vad är det bästa med jobbet då, att jobba i en idrottsklubb som materialare? Ja, det är den här gemenskapen som vi har och tugget med grabbarna och det här. Det är det bästa, helt klart. Och något som är mindre bra? Det är inte kanske så jävla roligt att stå här en fredagkväll klockan 7 och tvätta ensam. Nu har du chansen. Jag tror det var lite fint idag. Gnälla lite. Det är väl inte så jävla roligt kanske varje gång. Mm. Men... det är den här enorma gemenskapen och kamratskapen det blir. Mm. Jag har ju fått enormt fina vänner genom det här. Mm.
Om man ska spalta upp en dag, alltså en bortamatch med ÖSK, hur ser din roll ut? Vad har du för rutiner? Vad är... En bortamatch? Mm. Ja, det beror på om vi åker... Du kan ta en hemmatch också om det spelar så stor roll. En hemmamatch, då plockar jag ju fram matchkläder till grabbarna, lägger på deras platser. Mm. Sen flyttar jag allting material till omklädningsrummen vi har i läktaren där. Mm. Ja, och sen väntar jag väl in att de kommer och sen passar upp. Och vad händer när det kommer svettiga kläder? Du har olika så här shorts i den här högen, matchtröjan. Nej. Vi har alltid samma hög och sen sorterar jag när vi kommer tillbaka hit. Ja, det är så. Men jag har ju hört rykten om att de är slarvar, att de lägger fel plagg i fel hög. Vad händer då, Samuel? Visst är det så att man kan lägga fel och att du får ståligt efter det? Ja, att man får ståligt efter det, det är ganska det är garanterat. Ja, vad gör man då? Då får man ju ta skydd. Ja. Nej, men alltså, misstag är man ju alltid. Och är man skötsam så försöker man ju liksom underlätta det förståeligt. Ja. Men sen finns det ju de som inte riktigt är skötsamma när det gäller sådana bitar. Och då får de ståligt på sig ganska snabbt. Och vad gör man då rent konkret? Det måste vara något. Alltså, hur svårt kan det vara? Nej, men alltså är man bortskämd och alltid blivit upppassad som fotbollsspelare är, då är det ju så här. Jag har sagt det, fan skönt när tonårsungarna flyttar hemifrån. Då måste inte yrke och börja om från början. Det är som att ha tonåringar. De är så bortskämda så det... Oh. Alla? I stort sett alla. Jag brukar säga att jag skulle inte vilja vara sambo eller gift med de här killarna. Bankkonto kan jag dela med dem, men inte något annat. Ja, gött. Men hur viktigt är det att ha en sån som Stålis? Åh, vi har fått något gött här. Ja. Vilket är det bästa tvättmedlet enligt dig då? Från Filip Nyäng. Vilket är det bästa tvättmedlet under Filip Nyäng? Har ingen aning. Vi får ett tvättmedel. Vi har ju en sponsor som... Du får inte nämna vilket det är. Nej. Strictly confidential. Ja. Du, Filip, du får ta den med Stålis i efterhand sen. Nej, men jag frågar dig. Är det viktigt att ha en materialare? Fallerar det annars i en idrottsklubb? Ja, alltså i varje förening så finns det väl ett par stycken som man anser ovärdeliga. Och det ingår vi Stålis i den skaran, om man säger så. Han gör ett otroligt jobb som man... kanske inte tycks uppskattas, men det gör det. Mm. I alla fall folk som förstår liksom hur mycket som krävs för att kunna liksom uppehålla det. Jag menar, det är som man säger, det är jättebebis han tar hand om varje dag. Och det är såna enkla grejer egentligen som man ska göra. Var du en jättebebis också när du kom från IFK Lindesberg, eller? Ja, jag vill fortfarande ge det. Men han är väl ganska ordningsam, är han inte det? Det är han. Det är han. Han är en av dem. Man kan ju säga lite så här, ju äldre de blir, ju bättre blir de. Ja, så är det ju. Med vissa undantag, eller? Ja, med vissa undantag. Ja, så är det ju också. Inga namn än där. Du, vi måste prata lite om Samuel också. Vi kan inte bara prata om det. Nej. Du har ju en lång spelarkarriär. Alltså, ofta pratar man ju... Att du har varit på Cypern till exempel. Mm. Du var proffs där ett år. I en klubb som heter Enosis Neon Paralimini. Ja. Hur var det? Det var en period som var väldigt jobbig. Okej. Jag åkte på en hälsenskada ganska tidigt då. Redan efter 3 månader. Och man vet ju hur det är när man spelar Cypern, Grekland, Turkiet. De flesta som har spelat där som har haft någon typ av problem. Ja. Vet hur det är. Liksom, är du skadad och inte tillgänglig så syns det även på lönekonto ganska snabbt. Så det var ju väldigt mycket problem med att jaga pengar. Okay. För en sån skada tar ju lite tid. Ja. Fick agenten sköta det då? Eller hur mycket fick du göra själv? Liksom? Det är inte så mycket man kan göra egentligen. Ja. Mer än att... Ja, orkar man tjata på dem så självklart ska man göra det. Men egentligen så är det ju bara lämna över det till högre makter. Liksom. Ja. Man vänder sig till FIFA eller liksom tar det via juridiskt ombud. Ja.
Så du minns inte så mycket av fotbollen och klubben. Det är väl snarare bara skador och problem med lön, eller? Ja, det var just mycket sånt. Men alltså, jag och min sambo, vi bestämde oss ganska tidigt liksom, att försöka njuta av. För det, vi var ändå på Cypern och det var varmt och skönt. Och vi lyckades få hyra ett hus liksom, nära beachen med en pool. Och så vi tänkte att vi bara försöker njuta av det här. Sen får det andra liksom, ja, lösa sig. Mm. Så, och det tycker jag vi lyckades göra. Ganska bra. Mm. Annars då? Du har två SM-guld, ett cupguld. Mm. Är det höjdpunkten av karriären? När ja, man definitivt. Det är klart det. Uh-huh. Det finns väl några enstaka grejer som nästan kommer upp där. Men annars är det väl det som är höjdpunkten. Uh-huh. Du har gjort några grymma baljer. Dels målet mot Elfsborg här. Det var väl om det var ett eller två år sedan. Sen fick vi faktiskt en fråga på mejlen idag. Om ett mål när du spelar med Halmstad BK. Jag vill minnas att du gjorde en cykelspark i ribban, men hon skrev att du gjorde mål. Klart det blev mål. Ja, berätta. Berätta, jag vet inte. Det var väl en match mot ÖSK här på, var det då Eiravallen då? Ja, det är det. Som det hette då. Mm. Anders Karlsson i mål, så det var stort. Gött. Jag vet inte, snedspark som de brukar kalla det. Ja. Upp och ner. Så det, nej, men det var ett av de målen som jag rankade ganska högt. Uh-huh. Jag har med mig bilder här. Varsågod. Tackar. Varsågod. Till mig också? Ja, det här är hela spelartruppen. Eller de som är kvar fortfarande. Det är några som har lämnat. Nu får ni bläddra lite så kommer jag säga lagets någonting. Och så ska ni välja ut en spelare så håller ni upp på tre. Och så får ni motivera valet lite. Okay. Nu kommer vi få bläddra lite. Men då vi börjar med lagets besserwisser. Vet du vad det är, Stålis? Mm-hmm. Mm. det känner jag till. Måste vi se här, vad det är han? Är du klar, Woven? Jag är klar. Det var inga konstigheter där. Du är klar i tanken, men du är... Ja, det är snabba puckar här nu. Oh. Hittar du någon som stämmer in hyfsat så kör vi. Ja, då kör vi 1, 2, 3 mot kameran då. Ahmed Yassin och Tomer Kenshinski. Ska vi motivera det eller? Ska vi, studion, vad tycker ni? Ska de motivera sina val? Nej, det är inte nödvändigt. Kan inte. Ja, det enda jag kan säga, det här är Mr. 7-Eleven. Liksom. Det är aldrig tyst. Det och det kommer vad som helst i den här munnen. Okej. Okay. Ja, men det är bra. Det vi kör vidare. Lagets mest fåfänga. Jag tror nästan att du skulle behålla din bild där, Storis. Men du har någon som är vassare. Nej. Woven, du är toksnabb. Det är guld. Ja, men jag måste ju hitta gubban också. Ja, men du kanske visa upp din. Ja, men precis. Det var den jag trodde han skulle ta. Ja, Sankan och Ahmed. Det hade jag också kunnat... Men det finns ingen som står i spegeln som han. Jo, när han. Nej. Men han är ju bara håret ju. Ja, det är därför han inte tar några bollar. Det fattar han nog vet på. Nej, nu var jag elak. Ja, vi går vidare. Vi kör lagets mest... Ja, största slarver. Ja, du kan visa din story, så gör inget att ni inte... Valdet är han, va? Vad gör han då? Vi var inne på det tidigare. Vad är det han gör som är så slarvig? Han är slarvig. Slarvig? Jo, men vadå? Ja, på en bortamatch då kan han ta sina kläder, släppa in hög på golv och sen går han ut i bussen. Var inte det man skulle göra? Det var väl bara en hög? Nej, men då ska man lägga det i tvättsäcken givetvis. Tvättsäcken, okej. Okay. Ja, inte bara släppa dem så här. Så kan hans tofflor stå kvar och några skor eller något sånt där. Astvald? Mm. Ja. Slarver. Mm. Det ser man. Vill du säga något om det? Nej, alltså det är lite som Stålis var inne på. Mm. Varför ska vi sitta här och nu blir vi helt hackade när vi... Ja, eller hur? Men ni protesterar ju inte. Nej, ni är bara, shit vad gött. Ja, det är skitkul. Svärmars dröm. Här har jag, nu ska vi se, jag tror att du har samma som mig, får vi se. Nej, jag har två. Jag gissar att ni väljer, jag tror att Kalle Holmberg och Mange Wikström är med här. Visa. Då känner inte ni dem.
Åh! Det är gud. Boris ska ju skriva under, men det där är väl han lurar eller vassen eller? Nej, det här är en riktig smörare, vet du. Det här är en riktig. Fast bakom kulisserna är det en liten. Nej, det här är en, han skulle kunna mycket väl kunna linda vilken svärmor som helst runt fingrarna. Ja. Övertygad. Och Boris, är det rösten eller? Ja. Jag menar, du har ju hört han sjunga. Ja, jag har hört han sjunga. Största playern. Han är inte med här i och för sig. Han inte? Ja, det, vi gjorde det här ganska snabbt, så om det är någon som saknas då. Och Kalle med flera gånger. Ja, ni kan säga om ni inte hittar. Vem är största playern, Samuel? Ja, jag får köra på det här. Okej. Okay. Ahmed igen, han är så red. Och du har i tanken? Jag hittar inte Samuel här. Där är han. Ej. Oj, oj, oj! Är det så? Nej, nej. Du, nej, nej, det är det. Du, kontrollrum, det går väldigt fort när man är kul. Mm. Men vi måste, en sista fråga till dig, Samuel. Du är en av dem som har kontrakt som går ut. Och jag vet som har gått ut? Som har gått ut, ja. Mm. Mm. Och du har ju sprungit ganska mycket här. Ja. Vi pratar lite om det här, jag och Sjödmark i första eller andra delen. Ni pratar ingenting om det. Du ställde en fråga, han svarade inte, så gick ni vidare. Ja, okej, okay, det såg. Ja, det är klart jag såg. Ja, men du har inget att tillägga, eller? Vad vill du veta? Ja, om du är klar. Det är ingenting som har påskrivit, men det, men den här, är i stort sett klart. Mm. Det vill jag säga. Vad kul, ska vi ta hand, eller? Det, ja, för min del så kan vi göra. Sen vet jag inte vad de... Var... Ja, precis. Ja, men nu hörni, det var rolig kvart. Jag tackar för att ni kom hit. Tack, tack. Ja, vi har en Twitterfråga till Samuel. Ja, Twitterfråga till Samuel. Vilken är bästa sektoren i ÖSK? Den första eller den här? Vilken sektor är den bästa i ÖSK? Den första då när du kom från IFK Lindesberg och var ung? Eller nu när du kom tillbaka? Definitivt nu. Definitivt nu? Ja. Varför då? Nej, alltså nu förhoppningsvis så tycker vi folk att jag är mer involverad i det som händer. Mm. Förut var det ju mer titta och lära, om man säger. Och ja, det var ju ganska duktiga fotbollsspelare som man fick i och för sig titta och lära och träna med. Mm. Men roligast är vi nu och bästa för min del, så tycker jag. Jag menar, tredjeplatsen toppar ju ganska, ganska mycket. Och den är inte slut, vad kul. Definitivt inte. Nej. Får de byta tröjor hur som helst? Byta tröjor, hur då menar du? Vid matcherna. Alltså får de titta vad förbannarna. Med bortalag? Ja. Med bortalag? Nej. Man får inte byta tröjorna? Nej. Får inte byta alls? Nej. Får inte ge bort någonting? Får inte ens titta på tröjorna? Nej. Det är bara raka vägen in och lämna tillbaka det. Ja. Så jävla tråkigt. Mm. Vad händer när Sami inte gör det? När han inte följer reglerna? Sami följer alltid reglerna. Bra snack. Ja, men hörni, stort tack. Tack, tack. Häng gärna kvar så ses vi efteråt sen. Då vänder jag mig till den kameran igen, ska vi se. Vi har ju de här också, som ni inte får glömma. Ståplatskort. Och det är ni nu. Viktigt. Ståplatskort och sittplatskort, säsongssammanhang. Glöm inte att det här är världens bästa julklapp och att det är inte riktigt julafton än. Örebrokompaniet på Olof Palmes torg säljer dessa. Man får korten i handen. Och att man inte ska ta tävlingsbilderna när man sitter och kör på E4. Att man inte ska ta? Korten. Ah. När man sitter och kör. Nej, precis. Man ska inte ta kort på de här när man kör på längs E4. Jag var helt inne på att det skulle vara Peter Samuelsson och Haginge nu. Men det här är ju den skönaste kvarten. Det här är Kalle Holmberg och det här är Magnus Wikström. Det är lite samma klädsel som jag. Ja. Det är så här man ska vara klädd. Ja. Hur är läget med? Bara bra. Bara bra. Kanon. Det är snart jul. Så det är...
Var du på konsert idag? Nej. Känns bra. Nej, jag var på ett födelsedagskalas. Kalas, men det var så någon bild. Exakt. Det är lite tradition att alltid sjunga självklart, men uh-huh. men Maria, min sambo, har en bror som gärna vill spela ett instrument med, och jag kan väl säga med hans band. Okej. Okay. Det låter inte så bra, men vi spelar och sen sjunger vi. Ja, så uh-huh. det var en jag må han leva uppträdande. Uh-huh. Så det var väl inget. Ni hade lite släkt gathering på fjärde våningen eller idag? Ja, tradition. Tradition. Nej. En lunch bara. En lunch. Ja. Vad var det? Vad var det för gäng? Jag såg pappa där och brorsan. Farsan och brorsan och jag. Och barnen då? Vilka var där? Ja, det var Jonas, han som äger fjärdevåningen. Ah, det var Jonas på. Ja. Mm. Hur vill du ha det? Bestäm du. Bestäm jag. Vi ska ta fram en bild på Champions League-lottningen från idag. Ja då. Den kom ju, jag tror jag vet inte om det var, lottades i Sion tror jag, i Schweiz. Och Steve McManaman, känner du det han? Nej. Som du vet ju. Ja, jag vet. Ja, han spelar i Liverpool. Yeah. Och han är den enda brittiska spelare, eller engelska spelare, som har vunnit Champions League med en utländsk klubb. Ja, det är... Jag tror faktiskt att det till och med är Alexander Axéns favoritspelare. Okay. Du kan fråga han sen. Jag det är han eller Letizier, tror jag. Vi går igenom de här matcherna lite. Och sen får ni liksom tippa. Och så får ni gärna kommentera. Vi börjar med Galatasaray mot Schalke. Lite drömlottning för båda lagen, va? Ja, det tycker jag. Jag skulle nog säga att Schalke går vidare ur den striden. Schalke går vidare. Schalke. Vad händer med han, Raul? Han är inte kvar där, va? Oklart. Oklart. Ja. Han har spelat där, tror jag. Ja, det har han. Celtic-Juventus. Det är helt otroligt att Celtic är i... Ja. Alltså, de var så här nära och... Åka ut mot Helsingborg. Ja, exakt. Absolut. Juventus, såklart. Ja, säger jag med. Håll med Mange. Såg ni Barca Celtic? Ja, absolut. Det... Såklart ändå? Ja. Ja. Nej, då, ja, i och för sig, jag har de här. Det är lugnt. Det kan vara roligt att se er. Ja, exakt. Då går vi till nästa. Arsenal mot Bayern München. Den blir tuff, men jag tror Bayern München faktiskt. Mm. Håller med Kalle. Ni är som bröder. Vi vet vad vi har varandra. Ja, men skruv jag upp det här nu så vi kan... Ja, men vi spelar in, spela in det, så det är lugnt. Och så har vi Shakhtar Donetsk mot Borussia Dortmund. Den är ju lurig. Ja, men jag skulle säga en tvåa. Två? Dortmund. Milan, Barcelona, vi går rakt vidare. Barcelona? Ja, ja, faktiskt. De möts ofta, va? Möttes inte de i fjol också? Eller var det kanske för 2 år sedan? Kanske var gruppspelet? 2 år sedan, va? Ja. Det känns som att de var nära. Och, ja. Det här är ju nästan på förhand den roligaste matchen. Ronaldos bägge klubbar. Man United mot Real Madrid. Ja. Det är tuffare. Absolut. Du kan... Det säger vi. Oj, det kan sluta hur som helst. Det ja, den är oviss. Vara, ja. Men jag som Real-fan måste ju ändå säga Real. Du håller på Real? Alltså. Ja. Varför då? Ja, de spelar en bra fotboll. Spelar bra fotboll? Ja. Du är sen barnsben eller? Nej, inte jätteliten men 12-13. Ja. Vi har bara 2 kvar, vi går igenom snabbt då. Valencia mot PSG. PSG. Zlatan. Ja. Och Porto Malaga. Det är ju, alltså, det känns som Europa League. Ja, exakt. Men jag säger etta. Etta till Porto. Ja. Exakt. Det var kanske inte den moraliska Champions League-finalen men nej. Nu, jag släpper över ordet till dig nu, Magnus. Ja, ska du få, tack, för jag är, tack. Är så... Ja, jag... Exakt, jag kör lite. Jag har ju liksom ändå sett rätt så mycket på Skavlan, så jag tar över det här lite intervjustund. Får ju du byta stol helt enkelt. Ja, det är skönt. Kalle Holmberg och Erik Fällegård ska vi prata lite här med idag. Och jag tror vi går på Erik direkt. Oj, oj, oj. Ja. Eller Erik och Kalle, det är ungefär samma frågor. Lite intresserad av, ni är båda nu i ÖSK, ni är anställda i ÖSK och ni gör allt för att få klubben att gå framåt. Jag tänkte kolla lite hur ni båda hamnar där ni är idag helt enkelt. Mm. Erik, vart du handplockad, värvad, sökte du jobb eller hur gick det till? Jag jobbade på en reklambyrå som heter Impera som webbdesigner en vår. Och de hade satsat ganska stort och nyanställde folk. Och
föll väl inte så väl ut som de hade hoppats. Så att jag fick gå där ganska fort. Och på sommaren där så knäga på lite. Så fick jag ett samtal när jag var ute vid Väringen hos en kompis. Från Eva Palmer, det hon sa. Det var liksom i juni och jag hade tänkt att jag får ta ett sommarlov. Och, ja, vi får se vad som händer i hösten. Men då ville hon träffa mig dagen efter. Okej. Okay. Hur hade hon fått nys om dig då? Ja, alltså det har med min bakgrund att göra. Kubanerna främst. Mitt engagemang i supportkulturen. Yes. Sen hade jag väl varit uppe lite grann och sådär. Jag hade haft lite idéer kring lite så här resor, vet jag. Ja. Framförallt resesatsningar till Norrköping. Okay. Som vi hade lite kontakt med Jan Karlsson. Så, så de, jag tror att de hade lite koll på mig. Så. Ja. Ja. Och då hoppade du på det. Var det en fast anställning direkt eller hade du någon... Nej, det var provanställning i ett halvår tror jag. Okej. Okay. Ja. Så jag vikarierade för Patrik Ahlstrand först. Okej. Okay. Han skulle börja plugga, men... Jag kände honom lite sådär. Så han sa väl mellan raderna kunde jag förstå att han var lite klar där. Ja. Så att, jag var ganska hoppfull om att... Så fick fast där på våren. Ja, mars kanske. Ja, 20, exakt. Ja, jag vet inte när det var. Men du vart handplockad mer eller mindre. Ja, ja. Det får jag nog säga att det blev. Mm. Kalle Holmberg då? Du vart ju värvad hit från Karlslund. Mm. Berätta. Ja, det är inte så jättemycket att berätta men... Jo, jag spelade i Karlslund i en två år från, kom från Rynninge då när jag spelade som liten. Och sen fick jag chansen nästan första år då att spela i Karlslunds A-lag. Så gjorde jag en säsong där och sen blev jag värvad dit. Jag tränade med ÖSK en del innan jag hade kontrakt så att säga. Och sen fick jag skriva kontrakt som... Vem var det som var huvudtränare? För Karlslund. För ÖSK? När du kom? Sixten. Ja. Ah. Mm. Hade du mest kontakt med Sixten då eller var det var Lennart som var sportchef antagligen? Ja, exakt. Ah. Det var Lennart som höll i den biten. Okej. Okay. Mm. Så var han som drev på det. Ja, exakt. Ah. Ja. Spännande. Ja. Häftigt. Mm. Ah. Jag var inne på lite sociala medier här förut idag och jag vet inte, Erik, har du Twitter? Mm. Ja, du har Twitter. Ja. Ja. Och lite Instagram och sådär. Men Kalles Twitter var inne och kollade lite på. Då kommer du ihåg vad du skriver idag? Ja, Twitter? Eller jag lade upp en bild. Okej, okay, men innan det? Kanske var innan? Idag? Nej, då skrev du, skönare person finns inte. Conny Strömberg. Ja, det var igår. Okej, okay, ja, exakt. Kan du utveckla lite? Absolut. Jag har beställt hans bok som jag håller på och läser. Okej, okay. Hur långt har du kommit? Jag kommer ungefär hälften. Ja. Det är inte jättestor bok, men han är en väldigt skön person. Alltså. Ja. Ja. Farsan känner jag lite, så jag snackar med honom lite då och då. Och han är otrolig. Alltså. Exakt. Ja. Det enda som saknas nu, eller? Det gör det brohockey. Ja, man kan säga det, tycker jag. I alla fall i powerplay. Men jag tror inte de kommer ta tillbaka. Erik, du har också ett brinnande intresse för hockeyn, eller hur? Eller för ÖIK, eller... Örebro hockey? Jo, men alltså jag gick otroligt mycket på hockey när jag var liten med pappa. Han jobbade på bank och hade 4 säsongskort på ÖIK på 79. Så att det var ju under storhetstiden där, slutet på 80-talet. Så att, ja, men jag ska säga att det är starkt. Sen har jag liksom försvann jag lite där med HC och nya klubbar och så. Men jag har funnit det igen lite nu med nya. Så att, ja, jag tycker det är väldigt roligt. Ja, exakt. Vad, kan du känna något sådär att hockeyn när det gäller supportsidan och sådär gör någonting som är väldigt bra som kanske ÖSK fotboll inte gör, eller? Ja, men jag ska säga att det är väldigt många inom 14-3 heter supportföreningen där. De gör väldigt mycket bra grejer. Och hade kanske en lite liknande start som kubanerna. Vi kom i ett ganska trassligt läge. Lite så här rasism och sån här jobbiga grejer som man måste ta i tur med. Ja. Det har i och för sig kanske inte varit i hockeyn. Men hockeyn har varit stökig överlag. Det är mycket liksom alltså, heta derby mot Hästen, Västerås, Bofors. Ja, exakt. Och jag är ju lite tudelad i det där. Det måste finnas både och. Det får inte bli gull och du vet aldrig hata, bara älska. För då dör det. Men hur många är som du då alltså kan tänka sig att stå i kubanerna ena dagen och stå i 14-3 andra dagen? Det finns ett gäng, ja. Det gör det absolut. Ja. Sen är det är två olika klackar skulle jag säga. Ja. Tydligare nu än vad det var för kanske något år sedan. Men man märker framförallt på de större matcherna mot Västerås och Bofors och sådär. Då, ja.
då är det många som vill in i smeten. Liksom. Ja, exakt. Det är ju så. Ja. Ja, vi går över till Kalle här igen. Lite nutid, lite fotboll. Alla inom ÖSK, alla inom laget förstår att du har större ambitioner än att spela ÖSK hela din fotbollskarriär, så att säga. Vad tycker du själv? Vad är ditt nästa steg? Ditt drömscenario, hur ser det ut? Nästa klubb, är det en större klubb i Sverige eller är det en utländsk klubb? Det är svårt att säga, tycker jag, men först och främst så tycker jag att hamnar vi i Superettan, det är lite trist, men gör man en bra säsong där och får ögonen på sig ännu mer, så kan man nog få bra klubbar att de ska höra av sig till den, så att säga. Men jag vet inte om man tar en allsvensk klubb, en stor klubb, eller om man skulle gå ut i Europa och testa det. Nej. Men hur ofta tänker man på såna här saker? Som jag förstår att dels är det tufft med de egna tankarna, dels blir du påmind om det av omgivning och reportrar och media och så vidare. Men hur känner du själv? Det är från dag till dag. Ibland kan man tänka att nu kanske jag borde vara där istället för att jag spelar här. Och sen ibland tänker man inte på det alls. Men jag försöker koncentrera mig i nuet och försöka göra det bästa av den situationen som man är i just nu. Och sen får man ta det där det kommer, så att säga. Ja. Mm. Ja. Har du någon, vad ska jag säga? Vi alla har väl runt omkring oss människor som vi lyssnar mer eller mindre på. Har du någon i din omgivning som du känner att... den här personen får mig att stå med fötterna på jorden? För det har du ju ändå lyckats bra med än så länge. Ja, det skulle väl nästan vara min pappa. Det är han som jag kan snacka med det mesta med. Och sen är det lite min agent också i det steget, så att säga. Man kan prata med vem man vill. Men framförallt är det min pappa. Han har hjälpt mig oerhört mycket. Ja, skönt. Mm. Skönt. Hockeylegend. Kul, ja. Absolut. Legend och legend vet jag inte. Men... nummer 23, eller vad hade han? Helt rätt. Ja, nummer 23. Han hade 106,3 en säsong också, va? Ja. Ja. När reklamen kom in i sportens värld. exakt. Jag vet inte hur lång tid vi har kvar. Men jag tänkte avsluta i alla fall med två frågor här. Först till dig, Erik. Mm. Om du ändå jobbar inom klubben. Du har ganska bra kontakt med spelare. Du har bra kontakt med... folket här på kansliet, och du är en av dem, så att säga. Om du hade varit vd, tillträtt vd här, vad hade blivit ditt första projekt? Vad hade du ändrat på? Då sitter man ändå och för den här skutan liksom åt någon riktning. Vilka hade blivit din riktning, om man säger så? Det finns massa, alltså Johan Karlsson är fantastisk vd och grym, framförallt grym på organisation och ekonomi och sälj. Mm. Jag är ju inte så mycket ekonomi, alltså pappa jobbar på bank, men jag är ju inte så intresserad av pengar, det har jag sagt, det vet de. Mm. Jag är mer bygga relationer, och jag tror att klubben är ett skede där vi måste bli en enhet. Både spelare, vi på kontoret, men även alla supportrar utifrån, att vi gemensamt måste hitta någon slags gång framåt där vi tar steg och alla känner sig delaktiga på något sätt. Uh-huh. Och hur man gör det, det vet jag inte. Det har väl med marknadsföring att göra, det har att göra med olika medlemsmöten. Men livsviktigt att att man känner förtroende och tillhörighet med klubben man håller på. Där skulle jag nog jobba mycket med. Ja, uh-huh. Häftigt. Och Kalle då, hade du varit spelande tränare här nu, så får du värva in en drömspelare till nästa år. En drömspelare? En realistisk. En realistisk drömspelare. Jag får väl säga Oskar Jansson, målvakt. Yes. Mm. Okej. Okay. Bra, då är jag klar. Erik, har du någon... Twitter har recenserat ditt programledarskap. Ja. 4 av 5. Jag hänger inte riktigt med. Jag missar jag hörde från Tommy. Gör ditt jobb. Vem är Kalle Holmbergs favoritpappa?
Tommy Virtanen eller hans alibi farsa? Det är Tommy Virtanen på Åland. Han är helt otrolig. Legendarisk. Ja, jag får väl säga att Tommy är som en pappa för mig, men min pappa står väl lite närmare mitt hjärta. Ja. Men... Det var kul. Det visste inte jag att second dad. Tack för det. Ja, men du, lysande jobbat. Ja, det här var skitskönt. För nu är fredagskvällar, håll er hemma framför Skavlan. Det är där man... Ja, Wikströms hörna. Det här kan bli något vi bygger vidare på. Exakt. Ja, men stort tack. Bra, Niklas, tack själv. Tack så mycket. Kommer med en liten julklapp här. Yes. Perfekt. Ni kan ju behöva lite skåpfrida. Tusen tack. Jag snor i det här glasvattnet. Det är ändå ingen av er som dricker. Du, jättetrevligt. Ha det bra. Ja, detsamma. Hänger ni kvar eller? Ja. Ni är där? Ja. Ja, nu åker vi. Ja, boys. Tjej. Välkomna hit. Tack, herra. Ja, men gör det. Del 7 är vi på nu. Ja, du vill köra den? Det vore jätteroligt. Ja, men vi kan köra lite som introduktion på er. Det är inga fel. Men jag har ett klipp med sig. Jag tycker han är snygg. Jag tittar där. Vi är i del 7 med Peter Samuelsson och Patrik Hage. Och de här verkar lite uppspelt det här. Tar bilden. Bros Ronaldo vill jag visa upp här. Ja, men vi kör några snabba mer då. Vad ska vi ha för rubrik på er då? De där. Ni kan köra samma. Spelarens mest. Det här var inte förberett. Mest överskattad då? Hur då? Fotbollsspelare? Ja. Det kan man inte säga om en lagkamrat. Det går ju faktiskt inte. Vi skiter i det. Tobbe Grån säger jag, för han har ju lämnat. Tar upp en bild på mig själv. Ja, men skitkul att ha er här i alla fall. Ni har ju lite, vi har ju tagit, försökt att para ihop lite folk här. Och ni har ju blivit pappa, båda, rätt nyligen. Mm. Eftersom Hagge fick först om han började. Du får börja. Mm. I, vad var det? 2 dagar efter Gais, efter uppehållet där. Ja. Så blev jag pappa. Det var speciellt och roligt. Och det är fortfarande roligt. En dotter, en son? En dotter. Ja. Och det blir roligare ju längre tiden går i stort sett. Så. Vad är hon nu då? Ett halvår? Hon är snart ett halvår, ja. Hur är det? Adele, va? Adele, ja. Har du något att visa, eller? Här då? Ja, just det. Ja, det måste vi visa. Ja. Där ser man ett annat datum här. 4 augusti. 4 augusti. Ja. Tatuering i svanken. Ett mirakel får man säga. Nej, svanken står det samme. Nej, det gör det inte. En kompis som Niklas Medrisky står en Mandy i svanken. Men jag tror aldrig jag kommer att tatuera det. Nej, men det är stort. Lite mindre sömn på nätter och sånt, men det är bara roligt än så länge. Mm. Så nu har vi börjat rulla och sån här så några veckor tillbaka. Så då börjar det lite roligare när man ser att de utvecklas. Mm. Om man säger så. Vad är det för aktiviteter just nu då när de är så här? Är det typ babysim eller vad? Babysim har jag gått lite på. Jag kommer från babysim nu. Det var min sambo som ville gå iväg på det. Jag sa att vi kunde bada hemma, men hon ville gå iväg på det, då var det bara att respektera. Nej, men det är roligt. De ligger och plaskar där och det händer inte så mycket, men det är säkert, de tycker säkert det är roligt även om man inte förstår det. Hur är sömnen för dig? Den är helt okej. Det är klart man vaknade 3-4 gånger på natt, men man somnar om rätt snabbt igen. Upp betydligt tidigare än tidigare, men lägger sig tidigare också med andra ord. Nej, men det är helt okej. Det är lugnt. Jag följer ju dig på Facebook. Det känns som att det har varit mycket träningspass med Leif Olsson. Ja, läffa in i någon gubbkrist där, 44 år. Och han känner väl att han behöver träna en del. Så han brukar ragga med mig på luncher där. Så, nej, det är skönt att hålla igång. Det var som jag sa till Hagge innan där ute. Han säger att jag tränar mycket. Men det handlar om 25-30 minuter om dagen. Man joggar lite. Det finns inte mycket att göra i det först på dagarna. Så det är skönt att komma iväg lite. Mm. Gör någonting nytta med kroppen så man kan äta lite. Ja, precis. Du är hemma med dottern nu, pappa ledig och väntar på säsong typ. Pappa ledig semester sådär, så det är skönt. Tjejen åker ofta till stallet på förmiddagen, så då är man hemma, sen får jag lite egen tid efter det med träning och sånt, så det är skönt. Ja. Alltså, din situation nu. Du kom hit inför förra säsongen och vi var i Allsvenskan och Superettan. Det var liksom inga konstigheter egentligen, mer än att det var en jobbigt klubbval kanske, men du måste vara ganska tudelad, eller hur känner du inför? Jag har inte undertänkt så mycket. Alltså, det var ju blandade känslor i år eftersom Örebro åkte ur och jag var utlånad till Defors och var jätteglad efter säsongen på grund av att vi klarade oss kvar på med hjälp av
Defors nyförvärv Johan Bertsson där i slutet där sista omgången. Och sen så, han gjorde mål för J Södra. Han gjorde mål för J Södra och han gjorde någonting stort. Han sprang och hämtade bollen i 89 minuter när han gjorde 1-1 där. Och så forcerade de in 2-1 med, genom Tegström i slutet. Så han ville ju hjälpa Defors och nu är han i Defors och de har gjort en fantastisk värvning där tycker jag. Så, men det är klart att jag var jätteglad efter säsongen på grund av Defors där. Men sen är det klart så kom man in hit och vi åkte ur, så det är klart att det var lite, man ville ju aldrig åka ur en serie, så det är klart att det var jobbigt på både positivt och negativt om man säger så. Men det, är det raka rör från ÖSK? Vad som är sagt inför 2013 liksom? De vill ha det tillbaka hit och... Det handlar ju om ett utlån där bara och de direktiven jag fått. Sen så vet man väl aldrig vad som händer i framtiden. Mm. Det kan man väl aldrig säga, men de direktiv vi har nu så är ju ÖSK-spelare. Så. Mm. Hagge... För mig är du en liten Mats Rubart-typ i ÖSK. Kanske inte alltså, spel just där på plan, men du känns lite som att du är nöjd med att spela fotboll och få pengar, men du är ingen riktig fotbollsnörd egentligen. Stämmer den bilden? Ja, lite grann kanske. Jag är ingen fotbollsnörd. Jag har blivit mindre och mindre om jag ska vara ärlig. Ja. Utan när jag var 18-19 så var jag verkligen fotbollsnörd inne. Men sen jag höll på Liverpool och kollade varje match och sådär, men ju mer jag levde mig in i mitt eget fotboll, desto mindre ser jag andra matcher. Mm. Egentligen. Utan, som det var som när jag bodde i Stockholm till exempel, jag såg ju bara allsvenskan. Jag såg inga annat. Mm. Såg bara ÖSKs matcher. Roligt. Men sen, kvaliteten är ju betydligt bättre i allsvenskan än Champions League, så det är klart man vill. Nej, men det är helt enkelt roligare att kolla. Jag vet inte varför det så blir. Så det stämmer väl till viss del. Så Liverpool nu, det är också... Jag har sett en match på 2 år kanske. Ja. Det är inget att hålla på ändå. Så. Nej, det kanske. Och där är ju ni lite, ni är papper båda två nyligen, men ni är ju ganska, du är väl, alltså det är ju United-status här på Facebook. Ja, jag missar inte matcher. Nej. Det gör jag inte. Om det inte är något speciellt. Tjejen vill åka till Marieberg, men då är det kört om United-spelare. Ja. Ja, vi var inne en gång, men då var det riktigt panik på Marieberg. Nej, men jag följer nästan varje match. Skaplig tur att ni vann mot City, eller hur upplevde du matchen? Nej, jag tyckte det var en taktiskt bra genomförd match. Mm. United gick ut och ville kontra, som det såg ut. Och leder 2-0, sen så gör de 3-0 felaktigt bortom för offside. Hade de gjort det målet så hade inte City, som jag brukar kalla dem, kom igen. Men det var ett viktigt mål av Van Persie, så jag tycker det var rättvist. Mm. Som Uniteds supporter så är det alltid rättvist när de vinner. Och hur matchen mot Real nu då? Uff. Lite speciellt där. Ja, det ska bli kul att följa den matchen. Men jag tror att de kommer få tufft borta, men hemma så är de alltid starka. Så vi får se ett bra borta resultat så då kan det gå vägen. Ronaldo kan inte ge mål på Old Trafford, så det är ändå lugnt. Mm. Du Hagge, vi fortsätter spinna på din lite avig sida här. Du känns det som att du sticker ut musikmässigt också. Alltså vi hade ju de här låtlistorna, DJ-hörnan för någon säsong sedan. Och det var ju, alltså man kan ju köra repeat på i princip varenda spelare. Men när din kom så hände det ju lite. Ja, men lite just därför också att det var enbart samma dunka-dunka som vi alltid lyssnar på. Uh-huh. Som i och för sig jag också kan lyssna på. Jag är ganska allsidig. Nu sitter Samuel och skickar sms här. Är det så? Ja, du satte på... Okay. Så, men har du, nej, så jag tänkte dra in lite annat också. Har du lärt dig att tycka om Swedish House Mafia-grejen? Liksom? Absolut, jag kan lyssna på det också. Uh-huh. Jag tror du har fått lite för mycket av Mats Rubart. Lite för mycket? Ja, okay. Ja, det är lite för mycket. Du är lite mer Mellinge-ghetto. Ja, nej, ingen Mellinge-ghetto heller. Utan, nej, men jag är nog ganska... lyssnar på det mesta. Jag lyssnar även på rock. Liksom. Kanske inte det tyngsta hårdrock, men... liksom i stort sett allt utom dansband och sen är jag inte så jättemycket för rap måste jag säga. Mm. Det är inte riktigt min grej. Du. Även om jag försökte på en viss inkilning och rappa lite, gick inte speciellt bra. Just det, det inte lika bra som kursstream. Precis. Det skulle vi haft på film. Det skulle ni inte haft på film. Ja, alltså du har ju varit lite rubrikernas man nu utan att... Det har varit två incidenter. Det första var ju hemskt med den här stulna identiteten. Mm. Det var lite jobbigt faktiskt. Det var en snubbe som har gjort ett falskt ID-kort då. Och i stort sett, jag vet inte hur mycket det blev. Han handlade för ungefär 200 000 tror jag på olika telefoner och datorer. Och
Jag tycker det är lite konstigt när man går in i liksom en sån här trebutik. Hej, ja, jag skulle vilja köpa iPhones. iPhones? Ja, hur många får jag ta ut? Ja, fem. Ja, men då tar jag fem. Liksom bara, ja, varsågod. Mm. Så han, det var ju vissa ställen han tagit fem iPhones. Och varför liksom, Patrik Hange? Har du fått svar på det i efterhand? Eller? Där var det rättegång? Han, och... rättegång, ja, det var det. Och jag var med där. Och han hävdade att... att han var skyldig andra killar pengar och de bara har kommit fram med det här ID-kortet. Handla ut så mycket du kan på det här. Ah, okay. Och inget mer. Stämmer. Han, blev han dömd eller? Ja, han fick 2,5 års fängelse. Okay. Och sen var han skyldig att betala tillbaka en jävla massa pengar till i stort sett alla utom mig. Ja. Ja, sen hörde jag en annan grej att du tacklade en kille på Cityhallen, eller vart var det? Ja, just det. För lika det hörde jag nog inte från dig, men vad var det? Alltså jag bodde precis mot Ekershallen då och skulle precis gå in. Och sen ser jag en kille springa ut och tänker, han är ju knappt tänkt att han hade bråttom. Men så kände jag en killen som jagade han. Uh-huh. Och då bara instinktivt så ger jag liksom en tackling för den första killen. Så han åker in i väggen och, liksom, och sen tar han tag liksom i andra handen. Då tar jag i andra handen och så jag bara, vad fan är det som händer? Bara, och sen lägger han av en riktigt skön kommentar. Ej brorsan, vad gör du? Jag bara, fan. Alltså, han hade, jag vet inte vad han hade gjort om han snott... någon plånbok eller vad det, jag vet inte. Men det var på grund av att jag kände igen den här killen som... Men du kände inte igen han som de jagade? Nej, det var ju han som jagade, han kände jag igen. Så då tänkte jag att han måste ha snott något av han liksom. Ja, just det. Men det var någon som jobbade i butiken då? Eller var... Nej, det var en kund också. Okej. Okay. Men jag tror det är... fan är det? En kompis tjejs pappa var det som... Mm. Okej. Okay. Så det var rent instinktivt. Ja, så han fick sen... Ja, men det var... Ja. Speciellt. Ja. Alltså Superettan, du är den som har bäst koll på det här i och med att du har lirat massa matcher. Så jag tänkte vi skulle göra en lite snabb genomgång av lagen. Då får du hugga in hur mycket du kan. Mm. Men jag har skrivit video i pappret här. Så vi får se om de är ni sugna på att spela video eller, Micke? Är de mig eller? Ja, jag vet inte vad det kan tänkas vara. Det är något om Hagge tror jag, från tidigare. Ja. Och det här är magiskt. Det här har jag kollat på många gånger. Ja. Captain Blood och fan. Mm. Ja, vad skönt. Ja, den är helt perfekt. Det kan inte bli, kan inte bli bättre. Kanske om jag hade gjort mål i sista sekund. Det är satt. Det är närmare mål. Ja, det känns jättebra. Nej. Så vi hade vunnit. Vad blir det här då? Ja. Fira en månad. Rimmel Berger där. Viktorsson såg du inte det? Ja. Fantastiskt. Ja. Då gick vi upp och nu är vi nere i skiten igen, höll jag på att säga. Nej, men ni, vad minns du av det här? Jättemycket. Men som sagt till andra att... Nu var det slut. Nej, men som jag sa till andra att det här var absolut det roligaste jag varit med om i min fotbollskarriär. Så förhoppningsvis... även om det är också kul att klara sig kvar så är det ännu roligare att gå upp. Mm. Mm. Det kommer nog lite frågor där. Fråga. Från Dofojevski till Haginge. Vem trodde du skulle gå längst i ditt ungdomslag i Mellinge Eke? Vem tror du förutom mig med? Eller ställ frågan. Ja, Mellring Eker, vem trodde du från ditt pojklag? Vem tror du skulle gå längst? Vi hade faktiskt 3-4 som var ganska så bra. Vilka då? Jag, Basel Gorgis, Alexander Skotte var väl de tre som. Mm. Och Skotte gillar mycket andra grejer, så jag tror nog att Basel var den som hade kunnat. Sen hade vi några till som också var riktigt bra, men det var ju de tre jag kände var. Mm. Lite kort då innan vi rundar av. Vilka blir topplagen i Superettan i år tror du? Sundsvall tror jag om de inte tappar allt för mycket. Och sen så ÖSK kommer de ligga uppe. Sen så tror jag också, även nu är jag från Defors, men jag tror Defors kommer ligga på övre halvan i år. Och som de har gjort de andra åren, förutom förra året. Inte, det tror jag inte du är. Inte en möjlighet. Trots Antonen? Jag tror de blir vassa. I och för sig. De har väl haft sina svagheter längre bak och kanske också längst fram, även speciellt när du inte var där då. Mm. Tycker de har haft rätt bra hyfsat mittfält. Men, men jag tror ändå, Antonen har gått in och stabil högerbacksen, så Bertilsson har gjort otroligt succé där förra gången. Mm. Guys värvade 5 spelare idag. Drugge, ja, va? Men det var väl inte så jävla mycket. Agesson, Drugge. Ja, det var 3 bra. Joel Johansson också. Sen var det 2 yngre killar. Abdul Rahman tror jag, han som har varit i Elfsborg. Men, ja, absolut. Men sen också Degerfors. Det är ju svårt att veta vad de får för tropp. De har ju, hur många har de klara? 15, 16? Det blir inget med dem. Nej, det är svårt. Jag tror på Degerfors på övre halvan. De kommer kriga. De kommer ställa sig mycket på alla.
Sex säkra poäng. Öskar i toppen också. Nu kommer Niklas, ni ska få med en liten julklapp här. Det var skitkul att ni tog er tid. Ja, jag blev lovad glögg, men jag fick en glögg. Ja, jag var glögg. Vi har ju annat. Annat? Mm. Kolla i kylen. Nej, men så... Nej, jag har inte annat. Men där finns lite chips och ja, cola. Jag skojar bara. Klart man ställer upp. Ja, men vi hörs. Tack för idag. Tack. Tack själva. Jag är lite nyfiken på hur det går med bilderna. Har du kommit in några bilder, Karl, eller? Eller vinner man bara man hashtaggar den sportklubben? Det har kommit in bilder, ja. Det har det? Ja. Hur många då? Har ni inte välja ut, eller? Jag har inte hunnit välja ut. Nej, då väntar jag lite. Ja, du väntar lite. Ja. Vi har sett era bilder och vi kommer välja ut vinnare snart. Men nu kommer ju... Nu kommer ju kändisarna. Tja. Tja Erik, välkommen. Tackar. Ja, oh, kola. Varför vill hem sitta här? Ja, du får välja. Det är vilket flyt att jag köpte vanlig kola. Vet att det är bara jag som dricker det. Nej. Jag tänkte inte ens på det. Jag tog inte det. Kola inte light. Nej, för fan. Vi pratar Coca-Cola här, Maxen. Han kan inte dricka Cola Zero eller vanlig Cola Light går inte heller. Nej, nej. Vad kul. Jag är helt inne i det här nu. Hur mår ni? Skitbra. Ja. Vad har ni haft för er idag? Jag vet inte. Strosa runt mot jul, antar jag. Ja. Gjort lite, klara av lite deadlines. Okej, du har jobbat alltså. Mm. Faktiskt. Sista julklapparna. Ja. Slagit in dem och... Ja. Kräman, eller? Vart? Kräman. Mm. Jag har ju varit där förr, har ni sett på bilden. Ja, jag har alltså sett. Det är dyrt för mig. Jag har inte börjat jobba än, så jag har inga pengar. Så jag har köpt mycket på avbetalning. SMS-lån. Vi sätter in vad. Hur mycket vet ni om varandra? Jag vet jättemycket, fast det kanske inte han vet att jag vet. Jag såg ju dem när de var knoddar. Liksom. Ambitiösa som fan och spelade överallt på gårdar och allt möjligt. Jag tyckte de var skitbra. Så då på gårdar också? Jag har aldrig liksom, det är aldrig någon som har frågat mig, men jag har alltid gillat, och jag gillade framförallt när de körde skatepunk, när de körde lite ska. Da Strike är min favoritlåt. När jag pratade med Nikola då, när jag åkte tåg, så dömde han ut den totalt. Han tyckte att det var inget bra alltså, men är ruggigt bra liksom. Fan, och kul att höra. Får mycket plus att man vet vilka de är och att man kan krädda dem liksom ute i Sverige bland andra fotbollstränare och sånt som också gillar dem. Så att jag tror att de inte visste hur mycket jag gillar dem eller hur mycket jag har följt dem. Vad vet du om Axén? Nej, men jag vet ju liksom, jag minns så vaga minnen att vi liksom typ stötte på varandra förr på några ställen här hit och dit. Och sen Rynninge då såklart. Mm. Nej, men sen har jag liksom vetat om vart du har varit hela tiden. Du ser gött, det. Och nu är han tillbaka. Det känns ju riktigt bra alltså. Ja. Lite kärlek mellan oss. Ja, men det här, ni är ju lite kulturella båda. Även om det är olika nischer så känns det ju som att ni är kultur på. Jag tror inte att det är så skillnad egentligen. Nej. Jag tror att alla vi inom fotboll och idrott vill vara rockstjärnor. Och kanske tvärtom då. Det vet jag inte, men om man fick byta så skulle man göra det blixtsnabbt liksom. Ja. Skulle du byta också? Vilken små fråga. Kostymen på? Nej, kostymen är inte riktigt min grej. Måste man ha kostym? Nej, fråga. Jag menar att han skulle spela. Ah. Alltså, vad kommer kostymen i fotbollen så egentligen? Jag menar så. Alltså, att coachen? Nej, men var ruggig spelare. Spelare. Spelar jag väggar lite med Messi, det är klart du skulle göra det om du fick välja det. Absolut. Om jag fick tillbaka mina skateboardfotleder till hela fotleder. Ja. Och jag skulle gärna stå och köra bakom någonstans och mosa på. Liksom. Bakom någonstans? Nej, du skulle inte behöva synas. Bara få stå där är rätt häftigt faktiskt. Mm. Jag tänkte vi skulle börja med att ta död på en myt. Om man googlar profet i sin hemstad så kommer, jag tror ni kom på typ 8:e plats. Och då står Millencolin profet i sin hemstad. Ja, det är som 8:e artikel. Som alltså helt i Sverige då? Alltså. Profet i sin hemstad, den googlingen. Då var det en Millencolin artikel. Och du sa ju nu när du kom hit att det kändes lite extra gött att om man kommer hem. För man blir aldrig profet i sin hemstad. Mm. Det stämmer ju inte, eller gör det? Jag vet inte, jag tror det kan vara på gränsen så att det här profet i sin hemstad, att inte det ska funka i antelag och så vidare. Den är på väg att suddas ut lite, tror jag. Det känns lite så. Jag vet inte. Ja, om man tittar på er som band. Ja, liksom. Nog för att vi har ju kämpat, alltså vi har hållit på i 20 år liksom. Mm. Så man kanske måste liksom för det första ta att man håller på ett gäng år innan man liksom
kommer upp i den nivån som man kan ens klassa sig som profet överhuvudtaget. Vad den nu är. men sen så, jag vet inte, jag tycker liksom, om man ser till musik och så här, så tycker jag ju faktiskt att alla städer är så sjukt stolta över sina artister. Mm. Liksom Norrköping, Krunegård och liksom så här. Jag tror att folk har börjat liksom och kanske var mer stolta över liksom vad sina städer producerar för något. Mm. Jo, men alltså Minikollen är väl där som jag känner verkligen har profilerat sig för Örebro alltid och alltid varit nöjda, stolta örebroare vart de än har varit i hela världen. Mm. Men jag tror ändå att det är först för några år sedan som folk började krädda dem så mycket som de egentligen borde ha fått i den här stan. Mm. Och jag som fotbollstränare, det är kul att folk tycker att det är kul att jag är tillbaka, men de tre matcher och två förluster så är det skitsamma igen. Så är det ju, men att... Jag tror att det är svårt att få den här riktiga liksom, om man säger en sån som Benny eller vem som helst som har varit ute stort, så är det inte så många som vet om han är ändå liksom. Mm. Så, men musik, så jag tycker Minnie Carlin har liksom jobbat för Örebro hela tiden, till och med döpt skivor liksom på engelska för Örebro och så vidare, som gör otroligt stort tycker jag. Det kanske snarare är att det är musikalisk grej, för jag tänker också på musiken, Håkan Hellström, Winnebäck, Krunegård, alltså där. Det kanske är svårare att etablera sig som författare eller kulturpersonlighet. Och sen fast man måste säga, det är ju namnet. Jag tror att liksom, folk från olika städer kan vara stolta över band. Eller folk från sina hemstad när de pratar utåt. Mm. Fast sen i stan kanske den här jantelagen kanske fortfarande finns lite. Det är ju inte så många som kommer fram till mig. Och liksom, inte för att jag vill det heller eller behöver det. Men det är inte så många som kommer fram och säger så mycket i stan. Fast det är gött, tycker jag. Vi ska börja prata lite om dig. Du är en ganska extremt mångfacetterad, om jag får sammanfatta lite. Du är grafisk formgivare, du håller på extremt mycket med fiske, rockstjärna, kock. Jag är kock får jag säga så här. Men ändå lite mer spelad. Jag gillar att laga mat. Ja. Familjefar och hundar. Ja, det har jag. Hur får du ihop alla de här rollerna? Vad är liksom? Jag vet inte. Kaos. men det får väl funka liksom. Jag jobbar väldigt mycket nu. Just nu så vi sa att 2012, nu Milcon 420 år, så ska vi bara göra vårt 20-årsjubileum. Så att vi har legat lite lågt. Nu bokar vi gigs inför sommaren. Mm. Och så. Men så nu har vi varit hemma, då har jag mest faktiskt jobbat med mitt grafiska formgivning. Och jobbar faktiskt med kontor hemifrån. Jag har fotostudio och kontor i min kåk. Om vi ska prata fisket där, så hade du ett projekt med Dregen som heter Ju fan i våra vatten. Vad var det för grej? Det håller faktiskt på. Vi håller precis på med det här. Det är en av grejerna jag jobbar med. Det blir en webb-tv-serie med Ju fan i våra vatten. Jag är någon form av programledare och filmare. Och sen så, vi ska släppa tre stycken. Just nu i början av året ska vi släppa tre stycken som pilotavsnitt. När jag är ute med de andra musikerna och fiskar. Grymt. Och vad är liksom syftet? Miljötänket? Det är miljötänket. Är ju liksom det står inte så bra till med vår goda miljö. Liksom. Mm. Och sen så, jag växte upp och spelade musik och åkte skateboard och gillade bara betong. Sen kom det liksom helt plötsligt så bara fick man för mycket av storstäder. Och sen så bara började jag spela golf och fiska. Jag blev gammal antar jag. Men då bara, den där liksom ron liksom. Och där någonstans har det även blivit att man får ju ett ökat miljöintresse då. Mm. Och så är det grymt att kunna utnyttja liksom den positionen man är i för att göra något gott. Så vi har det här, jag startade ju den här fonden tillsammans med Sportfiskarna med lite andra folk. Vi har dragit in över 1 miljon till så här fiskevårdsprojekt. Okay, fantastiskt. Känns gött. Vi har en gäst här, vi ska se vad, ni har fått någon fråga redan. Dels har vi en kommentar från någon John Alvåge. John Alvåge tycker att Alex knäpp upp knapp så att han kan andas lite grann. Men han vet inte vad mode är. Han är från Göteborg, vi får förklara för han sen. Men sen har jag en fråga också till dig. Kan du utnyttja ditt tidigare arbete i skolans värld när du tränar? Jag ska bara förtydliga för de hör kanske inte. Kan du har jobbat inom skolans värld. Kan du ta nytta av den i din roll som fotbollstränare? Man säger så här, jag jobbar i skolans värld, så har jag jobbat med killar som har haft problem på olika sätt.
jag gjorde det mycket tack vare att jag trodde att jag skulle få nytta av det i ett fotbollslag, och det har jag. Mm. Det är som en stor klass i ett fotbollslag. Mm. Och det gäller att hitta knapparna på varje spelare, vilken motivation man ska trycka på dem så att de ska känna sig motiverade att köra så. Och det är lite samma skolans värld då. De här killarna hade jobbigt vid skolan, tyckte det var jobbigt att gå på lektioner och sånt. Och då får man försöka hitta deras sätt att hitta motivationen för varje lektion. Mm. Som är att du måste vara ruggigt kreativ för att du tror att du har hittat en lösning. Så nästa dag så är det inte ens nära. Du måste hitta på något nytt för att de ska börja jobba igen. Och så här. Så att, jag drog mycket nytta av det på det sättet att jag ville ha med det in i fotbollen. Jag såg en intervju i Kanal Plus, det var gäst tror jag, det var någon match, där det sa att du gillar att jobba med dumhuven. Eller jag kommer inte ihåg exakt hur du sa. Idioter, men idioter. Men det är ju inte, alltså det är så vad andra tycker. Jag tycker inte att de är idioter, för jag skulle inte jobba med dem. Utan det är ju som med genier, alltså det är ju en jättetunn linje ibland med idioti till genier. Och då liksom hitta balansen där och sen hitta tjusningen på dem är ju, det är det som är så roligt att hålla på och jobba med människor. Mm. Hur man kan få deras saker som andra uppfattar som rent idiotiska saker till något positivt. Det är ju där jag gillar att hitta de lösningarna. En socionom skulle jag säga då. Ja, kanske. Om man vill ha en titel. Det är ju ganska likt fotbollsspelare och musiker om andra ord. Jag tror det. Idioter typ. Jag tror det. Alltså som är genier. Ja, men jag menar. Vi ska testa dig lite på dina specialområden, fiske och skatepunk. Mm. Så Micke har förberett lite bilder här som ska förhoppningsvis komma upp på skärmen. Är du redo, Micke? Det här har vi fyra drag, fyra olika modeller. Så vi börjar med A då. Vad kallas den? Drag. Ja. Jag kan verkligen ingen fiske. Jag träffade William Falls Moberg. Han är ju, kom hem till han en gång, så satt han och gjorde något konstigt, och då hette det att man band fluga typ eller något sånt här. Jag kan säga helt ärligt att jag kanske har fiskat två gånger i mitt liv. Om jag säger 7-8 minuter. Alltså jag har inte en aning. 8 minuter gav du det? Ja, alltså det var ju hopplöst. Du blir så rastlös eller? Jag fick ingenting. Jag kan säga att jag blir stressad av naturen. Okej. Okay. Jag mår inte så bra i naturen. Jag är mycket hellre sitter i stan på ett fik och det är kaos. Typ. Då känner jag mig lugn. Så att, nej, fiske, de där kan vi dra bort på en gång tror jag. Ja, vi skilde oss där då. Ja, men. Jag tänkte att jag skulle ge lite ledtrådar. Ja, det hade inte hjälpt. Nej, det hade inte hjälpt. Ja, men då så. Alltså, vi har faktiskt en del två här. Nu kommer det lite... Ja, men du gillar ju lite ska, sa du. Och Medicali. Ska vi se om du känner igen. Nu kommer tre legendariska band. Bandbilder. Jag är nervös här. Det här är första. Ja, det här borde jag kunna. Fat Mike heter sångaren. Jo, men jag vet ju. Jag känner igen, men jag kommer fatta ihåg det. Alltså. Vilka är det, Erik? No Fex. Exakt. Ja, men det här är jobbigt. Du vill inte? Ska vi bryta? Nej, inte så. Men dra dem så får han berätta för mig. Jag har ju lyssnat på dem. Alltså, men det är... Jag är mycket dålig så här. Det är ja, men det här på 90. Vi plågar dig lite. Eller? Ja, men det här. Alltså. Ja. De här hade en genombrottsskiva som hette, eller det var inte första Green skivan. Green Day? Nej, Smash. Nej, exakt samma år var det. Samma år. Ja. Så det andra bandet, Green Day och de kom samtidigt. Fantastisk ljusröst hade han. Ja. Dexter va? Ja. Offspring. Ja, det borde jag också klara. Men han var långhårig när de körde så. Ja, han har sådana här konstiga flat dreadlocks då. Ja. Och det här är ju tredje. Det här kanske är lite svårare. Det här är mitt favoritband faktiskt. Är det? Mm. Säg då. Rancid. Ja. Klassiska. Ja, jag är ju ledsen. Alltså, det borde jag klara. Jag var faktiskt lite inne på det där. Men inte så där jättehårt var det inte. För det här var det liksom precis, ska man säga, skarven. Jag har ju alltid kört synt. Det är min grej. Men sen är det ju inte så enkelt att se bandbilder heller. Ja, det är inte att höra musik kanske. Men när man är korthåriga nu för tiden, det är inget bra. Men alltså... Det var ju precis en skarv här när de här körde. Sen så kom ju Oasis och Blur efter det. Och, kan man säga, för de här tog ju över allting. Det var ju nämligen så att Stone Roses hade ju en jättespelning. Och hade de inte rökt som fan så hade de förmodligen blivit jättestora. Då. Men den konserten var ju legendarisk, men de förstörde för sig själva. Och då kom ju Skatepunk, Nirvana, och de körde upp då. Och sen så efter det, när de här trashade ner lite, då kom ju Oasis och Blur och... Ja, sådär. Så den låg ju lite sådär mittemellan för mig. Mm. Att man gillar det, men ändå... Jag var ju Madness och Specials och typ fortfarande. Och jag var ju ändå britpop hela tiden med Smiths och sånt. Så det var liksom ingen så här skitbra vart det inte, men det var okej typ. Liksom. Du, alla du droppar nu är ju... Jag har ju till och med skrivit anglofil här. Det är bara brittiska grejer. Jag gillar ju bara engelska. Ja, men vad kommer det från? Är det från Gördis eller vem är det som... Alltså mycket var ju så här att...
fotboll, engelsk fotboll och så, då blir det ju automatiskt allt som kommer in. Sen blir det då musiker som de är helt överlägsna, tycker jag. Engelsk musik är överlägset. Amerikanskt, det blir jättekonstigt. Alltså, träigt jämfört, tycker jag då. Och då var det så att man gick på Ritz, det gamla Ritz som låg på Stortorget. Det var det hetaste man kunde ha då. Problemet var att jag körde alltid tricket, jag skulle gå ut och ta ut pengar, så stack jag in till Dr. Zeta. Då stod jag i den här buren och körde Britpop. Så då körde det en gammal, där Björnstugan ligger nu, låg det en liten lokal som heter Dr. Zeta. Du, Björnstugan har stängt. Alltså, ja du ser. Det har hänt mycket på 4 år. Men där var jag en timme. Och så kom jag tillbaka och låtsas att jag tog ut pengar då. Men då hade jag kört med Gördis en timme där. Och då var det just alla de här gamla grejerna. Så han körde ju allt bra typ. Och han körde in till exempel med mig på Verve innan de slog igenom riktigt för alla andra. Då hade de gjort 2 skivor innan och så här. Så då kände man liksom, där kände man ju till liksom så. Men det är mycket Gördis så. Och sen... Och så handlar du alla kläder på entertainment? Eller? Ja, det gjorde man ju. Så var det ju liksom. Vad är din relation till den brittiska kulturen? Vi ska faktiskt testa dig lite också. Oh, på brittiska... jag är ju mer amerikan. Men vi ska prata lite till med Axén först. Du, vi pratade om fotbollen lite. Southampton, hur följde du för dem? 78 så var det på Tipsextra då, så var det... En kille som heter Steve Moran, en topp som var häftig typ, så där, som jag kände var lite cool. Såg ut som en liten stålmus typ. Och sen kom Keegan 80 och då var det liksom helt 100% klart. Kevin Keegan. Han, det vet ju du såklart om det. Nej, inte superkoll faktiskt. Okej, okay. Det är lite Jimmy Hendrix. Han vet vad en wobbler är. Ja, exakt. Spinnare var av spinnare. Nej, men det var det. Och sen har jag gnuggat runt på dem hela tiden. Och det har varit 7 jobbiga år nu när de har varit ända nere i League One och ekonomiska problem och minus 10 poäng. Och nu är de uppe i rätt liga igen, och sen var vi där och hälsade på här nu för ett tag sedan. Så ja, att, precis. Nej, det var ju som godis, så det är inte klokt liksom. Fucking hell, sa du hela tiden, sa Axel. Det där blir så överdrivet hela tiden. Jag svär nästan aldrig. Nej, men det är en fantastisk klubb som har tagit fram så mycket bra spelare, så det är liksom otäckt, och nästan alla bra kommer därifrån från början. Folk som glömmer det här typ, men sen sån som Scherer som slår igenom när han är 17 år och gör hattrick första matchen mot Arsenal hemma typ, och alla tänker på Newcastle eller Blackburn typ, fast han kom därifrån. Ja, just det. Gareth Bale nu, Theo Walcott och Alex Chamberlain, så alltså de producerar ju hela tiden, och de kom alltså när de var 8 år till 15, så det är inte något sånt här om man köpte dem med 17-18 så slår de igenom, utan det är ju hela vägen. Vilka är de största akademierna? Är det, för West Ham är ju också rätt kända för. Ja, fast ingen är ju närheten av 15 ändå, tycker jag. Just på att man kan visa, men sen är det ju år när United har tagit fram några hyggliga och West Ham också, så jag säger ingenting om det, men på ett långt sikt så är ju 15 jätteduktiga, för de var ju tvungna också i och med att de inte hade ekonomi. Det är en sak som Chelsea som kan köpa in vilka de vill. Ska de överhuvudtaget lägga ner en enda krona på akademi, kan man tycka. Så det där är lite filosofin också, tror jag. Ja. Nu har vi lite frågor här från Karlström igen. Det är en fråga till... Axén? Nej. Här till, ja. Och det är ju, frågan gäller ju då, tror du att det var att ÖSK bytte hymn till årets säsong? Var det därför? Fan, vilket känsligt ämne alltså. Jag måste upprepa frågan. Ja, för vi har faktiskt pratat om det. Och jag är lite inne på det. Eller? Frågan är om anledningen till att vi åkte ur är på grund av att ÖSK bytte hymn. Och då, jag är ju en bov i det här. Det är klart det är det. Du vet vad jag sa till dig där. Ja, jag vet. Nej, vad fan. Vi hade ju kontrakt på 1 år. Och sen så förlängde ni 1 år. Med våran låt. Mm. Fast sen så... Alltså... Det är en bra låt, och de är jätteduktiga på lira och så. Alltså det så är det ju. Men det var ju tråkigt, vart liksom man satt där på läktaren varje gång, och sen så gick inte det här året så bra. Så kändes det, i och för sig så det var tråkigare om det hade gått dåligt i våran låt, jag vill säga, i och för sig, om vi nu vinklar det så. Vad säger du i debatten? Nej, jag har ju redan talat om fram vad jag tycker. Men sen vill jag inte, det kanske är politiskt inkorrekt att säga utåt, men jag gillar det. Jag gillar er också. Tack. Vart var vi? Vi var med dig och anglofil och Southampton och grejer. Mm. Ja. Som liten, när du gick högstadiet, typ, jag kan tänka mig att du var rätt vild. Ja. Alltså idag skulle jag kanske inte ens synas i en klass. Men då kändes det som att jag fick ut för allting hela tiden. Så är det ju.
Jag var jättekort. Jag var 1,64 när jag slutade nia. Och då måste man ju på något sätt synas på något sätt och hävda sig. Så då kanske man lät mycket och sprang omkring och grejer. Säkert så. Men jag skulle inte vilja säga att jag var elak eller dum. Så. Nej. Har du alltid varit verbal eller? Ja, det blir så när man är liten. Mm. Hur ska man annars få någonting gjort? Mm. Så då har vi varit så. Mm. Vi ska se om du klarar dig bättre. Micke, vi ska ladda med lite. Jag var helt avslappnad. Jag har ingenting att förlora. Det är två delar för dig med. Det här är, vi börjar med skogen här alltså. Det här är alltså ett gäng brittiska fotbollsklubbar. Kan ni inte vara nöjd med den första? Alltså Premier League är ingenting som intresserar mig någon gång. Det är inte bara Premier League, men det är forna också. Kan du någon eller? Längst ner till höger? Nej, jag kan ingen. Jag helt. Jo, det är väl har vi Manchester United borde jag känna till. Är du med där? Ja. Nej, jag har inte en aning. Jag bryr mig inte ett dugg om engelsk fotboll. Nej. Det är helt okej. Du tar alla. Arsenal är väl med Lejana, eller? Nej, det är Chelsea. Det är Chelsea, ja. Arsenal kallas för Gunners. Eller Gunners, ja, just det. Ja. Nej, men jag kan, det är ungefär som att du drog upp de spinnarna och jiggarna för... Det var skönt. Kan inte du dra? Så vi börjar. Nej, men, den första gillar jag ju inte, men det är ju Portsmouth, tror jag. Ja. Och det gillar jag inte alls. Aston Villa är under. Ja, stämmer. Sen om det är Stoke. Ja, sen West Ham. Yes. City. Yes. Wolves. Ja. Everton. Ja. Bolton. Yes. Blackburn. Ja. Sunderland. Ja. Det har varit jag lite... Det är ingen som bryr sig om dem. Söder om Liverpool. Tror jag. Söder om Manchester. Wigan, tror jag. Ja, jag tänkte säga Wigan, men jag var lite osäker. Sen är det Arsenal, Chelsea, Hull. Ja, den är det bra, tog det. Hull Tigers, klassiker. Uh-huh. Sen är det, den där borde jag också klara. Suicide Squad. Ja, men jag hoppar den lite så länge. Mm. Birmingham, Tottenham, Fulham, United, Liverpool. Mm. Fulham är rätt rolig för att de hade ju bytt ögare. Och då var det en som tatuerade in på hela låret. Och så bytte de märke. Så han hade gamla. Men då betalade han den nya ägaren. Betalade ny, men det var rätt jobbigt för han att ha. Lite samma som Newcastle supporter som tatuerade in Andy Cole. Och så gick han till United dagen efter. Den är ju tung alltså. Man får tänka till ibland, men den är ju tung alltså. Ja. Nej, men alltså det här med England. Alltså, det var, våra turnéer i början i England var ju inte liksom en frid och fröjd direkt. Nej. Jag vet inte om vad det är. Det är ingen som bryr sig om det skatepunkt där. Jo, vi vart svinstora faktiskt. Runt 2000 så var det riktigt, riktigt, riktigt bra. Men England är som en separat musikscen från resten av Europa på den vänster. När det gick jättebra för oss nere på kontinenten, sen kom man till England, då var det som man... Ja, men det var liksom bo på deras jävla skabbiga golv och liksom det är knappt ditt u-land liksom. Ja, men det är det. Ja. Och pickar du på mig så är det att du kommer aldrig få det. Nej, jag pickar här. Ja. En fråga till Alex. Sover du fortfarande i AIK-lakan? Som jag sover du fortfarande i AIK-lakan? Jag var 7 år kanske när jag sov i AIK-lakan senast. Nej. Sen jag träffar tjej så är det många saker som har försvunnit på min lista över saker. Så att, det gör jag inte. Bra för det. Du har inte pratat någonting om ÖSK. Det blir ju lätt att man pratar om annat med er två. Vad ska jag säga? Jag har ju följt dig på Facebook under året och det har ju varit en viss frustration. Men nu kommer det injektion här. Jag är så glad över den här injektionen. Alltså. Vad vill du se liksom, nästa år? Jag vill se ett lag med sammanhållning utan så mycket hired guns, utan hjärta. Och så vill jag se att det här laget även liksom så här medialt för Örebro reser sig. Liksom. Mm. Som jag tycker, jag känner en sån avsaknad. Du vet att jag varit väldigt besviken där när både Alvbåge försvann och Orin försvann. Mm. Och sen började det snackas om den här Gran. Liksom. Mm. Då, det var någon form av botten. Det här som inför säsongen. Som kände direkt att det här kommer aldrig att funka. Men alltså, tillbaka till någonting jag känner till. Att jag tycker att Alvbåge gjorde ett fantastiskt jobb för det här laget. Medialt utåt. Mm. Jag tror att han byggde liksom, sportklubben jättemycket. Och det är viktigt. Alltså, det är inte lätt att vara en... Liksom, klart du ska fokusera på att vara en duktig spelare på plan. Det är ju det primära såklart. Men ta vara på de individer i laget. Nu känner inte jag några... direkt, som har liksom den
mediala talangen. Blogga på en av, var liksom utåtriktad. Och jag vet att Alboge själv sa, vi käkade lunch innan han drog hem, då så sa han, folk tycker att jag har snackat liksom för mycket. Så, absolut inte. Liksom, det är precis där du har varit öppenhjärtad och sagt exakt vad du tycker. Det är sånt som folk älskar. Mm. Och det har lyft det hela laget. Liksom. Sen kommer reklamaffischerna på Gran, då känns det som bara... Så det är min spontana uppfattning. Där är vi igen då. När han bloggar och räddar bollar, då är det världsklass att han bloggar och så. Men så fort det går lite dåligt, då är det fel att man bloggar. Det är ju lite det här som är lite tråkigt. Jo, men alltså, man måste ju ha skinn på näsan om man ska sätta sig i den positionen. För att man får ju ta enormt mycket skit alltså. Så är det. Grymt upprörd över många kommentarer som låg på hans blogg och så vidare. Men han var ju så stark, så han liksom, whatever liksom, jag gör vad jag känner för det här fallet. Så det måste ju vara en människa som har så mycket, så många lager skinn på snoken liksom. Han var ju otroligt viktig när jag var här 2008, när han kom in då på sommaren. Hur han byggde omklädningsrummet då. Otroligt skön kille att ha liksom, i ett lag. Och sprider mycket energi. Så att han var jätteviktig i den vändningen som hände 2008. Inte bara för att han räddade bollar, utan på sättet att hur han var och hur han drog igång saker med den här kameran som var på bortamatch och sånt som man glömde bort ibland, som inte var kanske alltid till ens fördel. Men det betyder mycket att ha någon som lever upp och liksom som är beredd att köra lite och gör det med glimten. Man måste fatta att det är glimten också i det han gör och allt han gör. Det finns saker som är jätteallvarliga som man skriver också, men i det mesta så är det ju alltid med en liten finess i. Och jag tycker också att det är lite tråkigt. Man vill att Örebro ska vara öppna, men så slår man till på de som försöker öppna. Och det är det här som är det svåra alltid. Jag förstår, alltså, det är ju liksom vida känt att liksom, ja, men kolla, Henke Larsson är liksom exempel nummer ett liksom, att bara knäppa till och inte säga ett ord om någonting. Liksom. Men... jag vet inte, är det så farligt att man liksom snackar? Jag tycker det är bra. Ja, men det visar upp en mycket hjärta liksom. Ja, som supporter tycker man ju det är guld att man får någon känsla för det. Sen förstår ju jag liksom som i tränaraspekt att man inte bara kan gå ut och säga vad som helst såklart. Men vi faktiskt sitter och tittar lite på hur vi ska kunna göra vår hemsida lite roligare och att vi kanske... Ja, vi ska titta lite här på kommer ju du in, alltså naturligt. Ska jag säga, du hade ju någon sån här veckobrev eller liknande månadsbrev när du var här sist. Alex, hade det? Jag kommer inte riktigt ihåg, men det stämmer när du säger det. Du hade någonting som jag tänkte på, för jag får ju så här Big Sam newsletter från West Ham varje vecka. Personligt liksom om matchen, även när det går tufft, liksom, även när det är torsk, så får man en liksom... För det är så här att, om man ska vara helt ärlig, då, det kommer vara sanningen då. För vi tränare, även om inte alla tror det, så är vi rätt duktiga på fotboll faktiskt. När man har förlorat så är vi kanske de första som 15 sekunder efter en match vet exakt vad man skulle ha gjort, vilket lag vi skulle ha tagit ut, vilken taktik vi skulle ha gjort och så vidare. Men man tar ett beslut innan alltid. Därför är det så, kan vara frustrerande ibland att läsa när alla berättar hur vi skulle ha gjort. Alla tycker det som är skitbra, men som inte verkar vilja jobba som fotbollstränare ändå. Utan de har inte tid, de har andra saker att göra. Men att då vill vi kanske berätta hur, varför vi gjorde sig eller så gott det går, för man kan inte berätta allt och det finns tankar och saker och så, men för där är sanningen liksom på något sätt. Sen de andra spekulerar utifrån, de har inte varit på veckans träning, de vet inte vilken taktik vi har gjort eller varför, om det finns något i motståndarna som har gjort att vi gjort på ett speciellt sätt och sådär. Det finns alltid någonting vi har gjort för att vi ska göra på ett speciellt sätt, och när det inte slår ut, då blir det liksom, då är man idiot och kan ingenting. Och när det blir bra, då är man ett geni och så här. Och man är alltid någonstans mitt emellan, brukar jag säga. Och det är väl det vi vill titta på. Hur kan vi göra det på ett bra sätt? Och sen får alla tycka saker och skriva att så här borde man ha gjort och sånt. Men om vi förklarar hur vi tänkte eller hur vi gjorde, så det är ju sanningen ändå. Liksom. Så det är där vi sitter och funderar på hur vi ska göra det. Liksom. Alltså det är sjukt otacksamt att vara liksom fotbollsmedia. Om man kollar NA liksom, efter varje match, liksom. Alltså, fan vilka kommentarer liksom. Och det är ju så, fast folk vill ju så mycket och liksom, så jag förstår det, men det är ändå, det är väldigt mycket skit man får ta som fotbollsspelare, mycket hårda ord liksom, så. Det brottas ju vi med, jag och Micke. Nu ska jag inte håna allt och alla, men alltså, när vi postar grejer på Facebook och vill ha lite så kreativt tillbaka, typ som när uppsitta kvällen, då tänker man, ja, men då kanske det kommer lite olika. Men det är väl, alltså folk har inte ens att älta liksom. Det är absolut samma, men det är samma grejer, det också, liksom. Man släpps ju inte in på liksom
vad som för sig går bakom kulisserna. Så, alltså, det, och det är omöjligt att få den. Liksom. Mm. Så där förstår man väl liksom, bara och skriker liksom, ut sina känslor och irritation. Liksom. Så det blir väl så. Men det tycker jag att det får ni göra. Alltså, ja. Det har jag inga som helst bekymmer med. Det får ni göra. Typ. Mm. Problemet är att och det som är, vi kan inte läsa saker. Det liksom, det var det första jag sa att de ljuger, de som säger att de inte läser. Mm. Efter mitt första år så då slutade jag läsa och jag mår mycket bättre av att inte göra det. Så jag blir, det är jättetråkigt för de som skriver och tror att jag ska läsa och ta åt mig saker eller få tips och så här, men jag läser ingenting därför att det finns ingenting som oftast blir bättre, utan den hjälp man får, den har man oftast kontroll i tillsammans med tränarteamet och alla runt omkring liksom. Mm. Så att fortsätt att skrik, fortsätt att göra det ni ska typ, men om man vänder på det i andra människors jobb, om vi skulle gå buva åt er hela tiden och spela fel och allting, så det är inte så troligt att ni skulle bli bättre. Och om jag brukar säga det att så skrika på spelarna, om de fick välja mellan att gå ut och bli utbuade eller hyllade, vad de skulle välja. Och då, men ibland låter det som att spelarna gör det med flit, de kämpar inte, de gör ingenting, men sen när man tittar på statistik så har de löpt mer än någonsin. Fast en och en. Och då ser det ut som att man inte kämpar. Mm. Och då blir det liksom fel saker. Och det här är ju såna här saker som jag menar att vi kanske kan förklara för folk som inte riktigt vet. Jo, men, ja, exakt. På ett ganska så här basic sätt också. Liksom. Mm. Så folk verkligen, aha, okej. Okay. Och gillar folk. Eller att man får liksom, den infon liksom, inifrån. Mm. Tror jag är viktigt. Jag tror faktiskt den här, jag tror att det är jätteviktigt nu för att bygga upp ett nytt allsvenskan lag här, liksom att man med hela Örebro stad bakom sig i ryggen. Bra slutord. Spelar ni på efterfesten när vi går upp, eller? Ja, det hoppas jag verkligen att vi gör. Jag kan inte, det är tre andra väldigt envisa individer, men jag står där och spelar i alla fall. Och så. Vi kommer ju sitta här oftare, så vi får grotta vidare i 2013 års trupp och lite mer taktiska grejer framöver. Jättekul att ni kom hit. Tack. Tack. Ni ska få en liten julklapp också. Trevligt. Utan Niklas som kommer där. Oj, oj, oj. Tack så mycket. Tackar, tackar, tackar. Är den här PO brukar ha, eller? Ja. Duger den? Den duger jättebra. Mm, bra. Hej. Vi har fått in massa bilder, säger Carl och nickar. Visst. Ja. Och vi har fått tre vinnare som ska vinna försäsongskort. Är det så? Tre vinnare? Jag hade plockat ut en. Du har bara tagit en? Ja. Ja, okej. Ja, men vi tar en då. Ja. Så... Det är Rasmus Lagren. Rasmus Lagren? Vad stort. Han skulle inte ens titta ju. Han tittade i bilen. Ja, ah, okej. Okay. Vad, det går inte att få upp bilden på något sätt, eller? Ja, det går ju att få upp bilden, men den är ganska liten. Ja, ah, okej. Okay. Ja, ah, men vad kul. Rasmus Lagren, bra fotat. Du har vunnit ett försökskort. Du bor ju nere i Malmö, så det kommer väl till stor nytta. Men vi har ju två stycken till, så att vi får väl välja ut under... Vi fixar det. Vi ska låta ut tre kort, så att vi löser det. Vi ses första matchen. Vasalund, den 25. Jag börjar jobba den andra. Så det är mitt första. Ja, det är dit jag tittar just nu. Ja. Sen får vi se. Sen får vi se. Det är bra. Men då riktar jag mig mot den här kameran igen. Jag skulle vilja rikta stort tack till alla er som har kollat. Ni får gärna komma med reaktioner och reflektioner efter. Skriv på alla möjliga typer av kanaler. Nu ska vi nog, om man vill, vi ska nog gå ut i Örebro-natten. Så haka på till, jag skulle gissa att vi går till Stora Örebro om en stund. Ha det så gott.